Hej och varmt välkomna hit till tältet här i Piteå. Det är söndag, klockan är 15.00 och det sista mötet. Hör ni på en gång på Facebook, gå in och dela den här sändningen. Och med mig här så har jag Carl Gustav Severin och Hans Weissbrot. Jättekul att ha er här och tack för er insats, får man säga. Det är, så att det är tre tältmöten, Körn och Sävsjö och så här. Det har varit fantastiskt den här sommaren, eller hur? Ja, det har varit helt makalöst. Ja. Vi har ju sett så många människor möta Jesus. Och, 250 har jag hört här i tältet. Ja, plus alla avfällingar som har kommit tillbaka till Gud. Och plus många som har varit ute på stan. Det har varit mycket administrationsteam som har sett. Mycket folk ute på stan. Många där ute också. Ja, i olika städer runt Piteå. Och det har varit på alla platser så. Så vi är ju inte för statistik, men det är väldigt, väldigt många för som har kommit till tro. För det är jubel bland änglarna i himlen. Ja, klart. Det är klart, ganska det är rejält jubel antar man då. Det här är ju en, jag menar, det är ju beyond our minds, vad vi kunde drömma om när vi började. Så att vi är väldigt tacksamma till Gud, precis. Framförallt till Gud. Ja, och till alla frivilliga människor som under den här sommaren har arbetat och byggt tält, rivit tält, satt upp stolar, var mötesvärdar, lagat mat. Verkligen. På stan och vittnat. Det är en jättearmé av människor. Jag har ju varit bara här i Piteå och sett, men jag har blivit väldigt berörd av att se allt engagemang verkligen. Som, så många som hjälper till och kommer och kyrkor som kommer samman. Ja. Och väldigt berörande. Också när man möter Piteå och kristna roll och andra församlingar som är med och backar upp. Det berör mig på djupet verkligen. Och sen verkligen är det hur, vi är ju så glada att det är så, alla kyrkorna med här. Ja. Nej, men det man kommer ju samman just för att nå de onådda. Och på något sätt när vi samlas med Jesus i centrum och för att Jesus kärlek ska få sträcka sig ut och nå människor som ännu inte tagit emot Jesus, då sker någonting med kristna. Att då kan vi komma samman, då kan vi hitta det som anden ger, ett hjärta och att stå tillsammans, precis, i kärlek. Och den här glädjen Carl Gustav talar om, den ser man. Parkeringsvakt, de som gör korvar till lunchen, spelar ingen roll vad man har för uppgift, utan alla tycker jag bär på en stor glädje och entusiasm. Men det är ju förskörde för att få se människor bli frälsta. 250 här, 700 totalt på alla tältmöten och kanske ännu fler liksom runt om och genom tv. Och vi som sa, det är inte för att statistiken, men det är för att varje människa räknas. Det är ett liv, ett hjärta liksom, som han har viktigt dött för och som han älskar. Och jag träffade en av mina gamla skolkamrater på Körn. Och det tycker jag är så roligt. Han sa så här, Carl, så jag har varit kristen i hela mitt liv. Men det här är den bästa veckan i hela mitt liv. Han är vd för ett stort företag. Den bästa veckan i hela mitt liv. Wow, tack Jesus. Ja. Så mäktigt, så mäktigt. Men nu kommer det. Nu är det här sista mötet, för i år till och med. Och vad händer sen? Ja, nu tar vi ner tältet ikväll och imorgon. Så allt det här stora ner, lastas i en lastbil, köras iväg, lagras över vintern. Och nästa sommar i Östersund, första veckan i augusti, då är vi i Östersund. Sen drar vi till Stockholm och sen till Göteborg. Så det är ju det blir en maratonmånad. Så Stockholm, Göteborg och Östersund? Nej, nästa. Östersund, Stockholm, Göteborg. Stockholm, okej. Okay, ja. Östersund, Stockholm, Göteborg. Ja, vi börjar här uppe i norr och så går vi. Det är bra. Söderut. Underbart. Och även där då är så församlingarna samlade gemensamt. Ja, det väldigt, är väldigt bra. Det är jättespännande, va? Ja. Och vi är väldigt laddade inför Stockholm och Göteborg naturligtvis också. Och komma till stora städerna med det här tältet. Nu har vi börjat i små städer. Det här är ju små städer med inte många tusen som bor här. Men ändå har det kommit så mycket folk. Men det är ändå så, liksom, folk som är städer som är liksom strategiska för, och det här är väckelsebygder. Ja, visst. Som har stora väckelser för många år sedan. Och det tycker vi är så. Men har det varit något sånt här stort möte i Piteå förut? Ja, vad säger du om det, Carl Gustav? Ja, jag hörde någon som sa till mig att det här är det största kristna mötet i historien. I Norrbotten. Och det var samma på Körn och samma i Sävsjö. Det är mäktigt. Så 3000 var det ju. Ja, det här är fantastiskt. Ja. Mäktigt. Ja, men wow. Vad vill du säga? Du har någonting på god hjärtat här. Nej, det är stor glädje bara. Stor glädje för att vara med. Verkligen. Men hörni, vi bara till hälsa alla tittare välkomna. Vi tror också att ni ska bli berörda där häng hemma. På ikväll. Ja, häng på eftermiddag. Det vill du inte missa. Tack Vision Sverige och Vision Norge som har varit här den här veckan och filmat här. Gud välsigna er för det och ni som följer oss. Yes. Tack. Halleluja. Ska släppa in, ska gå fram här. Men hörni, tack att ni var här. Så mycket. Och har ni på tv där, ta fram er telefon och så går in på Facebook. Om ni kollar på Facebook redan, så ta fram din telefon, skriv in Vision Sverige på Facebook där, va? Så scrollar du ner
så hittar du den här vår Facebook-profilsida. Och så hittar du den här sändningen. Tryck på dela. Och så kommer du skriva, stå så här, skriv inlägg kommer det stå. Skriv någonting. Och så delar du till hela din, alla dina vänner. Så dela den här sändningen så att Sverige får se. För hörni, det finns hopp. Vi går till låtsången här borta. Gud välsigne er och varmt välkomna hit. Min Jesus, min Herre, Gud, det finns ingen som du. Min låtsång jag ger till dig mer och mer, förundrad av din kärleksdjup. Du tröstar, du skyddar, styrker den vacklande steg. Och din kärlek och din godhet. Tack för den här eftermiddagen som du har planerat. Och tack för att du är på ditt bästa humör, far i himlen. Och du vill vända ditt ansikte emot oss och låta det lysa över oss den här stunden. Tack för att du har goda saker i beredskap. Du ger alltid det som är gott till oss. Och vi ber bara att våra hjärtan och våra sinnen ska få öppna och ta emot av det du har för oss den här stunden. Tack Jesus. Amen. Amen.
När du står kvar så kan du väl säga något trevligt till någon som står bredvid dig. Du får välja lite själv, för det är riskabelt när man säger något här uppifrån. Men, ja. Vi vill ju att alla ska känna sig riktigt välkomna. Det är så vi vill ha det. Hörrni, nu räcker det, tror jag, eller? Varsågoda och sitt. Varsågoda och sitt. Vi älskar Peter, eller hur? Vi älskar Peter, men vi vet att Jesus älskar Peter mycket mer än vi någonsin kan göra, någon av oss. Vi som bor här, eller om vi kommer från andra platser och har fått vara i Peter de här dagarna. Men det har varit härligt. Tack Peter för att vi har fått vara här. Tack för att vi har fått känna den här härliga atmosfären tillsammans med er. Och Gud välsigne er verkligen för att ni har satsat på det här. Det är inte så mycket tid för en massa tack här nu, utan det har vi egentligen klarat av mycket av det. Så nu är det upplopp, nu vet, och då är man koncentrerad. Sista sträckan, det är nu liksom spurten ligger framför oss. Är du beredd? Och bara ge hjärnet. Ibland säger man så här att nu håller det här på att ta slut. Men du vet, när vi säger så, Gud, nu håller det på att ta slut. Vet du vad Gud säger då? Nu börjar vi, säger Gud. Och det är så, det här är definitivt inte slutet. Det här är en början på någonting som Gud har bestämt att han ska göra. Och jag tror att han står lite på tå i himlen där, och så tittar han ut över Piteå, över Norrbotten, Västerbotten och Lappland. Och så tänker han, vad ska hända? Jag vill bara så mycket gott över de här människorna som jag älskar så, som jag har gett mitt liv för, som bor och lever här. Så vi förväntar oss, det här är en början. Och Gud räknar med dig, Gud räknar med mig. Vi har fått ropa ut glädjens budskap de här dagarna. Och det gör vi därför att Jesus gjorde det. Det står om Jesus att när han kom till sin hembygd så står det att han säger att Herren har sänt mig, han har smort mig, den helige ande är över mig. Och det är för att förkunna frihet för de fångna, glädje för de fattiga, och liksom ropa ut det här positiva. Och vi vet att den här veckan har glädjen stigit flera nivåer i Piteå och i bygden här. Därför att när Jesus kommer till en stad, när Jesus kommer nära, då flödar av glädje. Då sätts människor fria. Det har varit så vackert att se alla som har sökt Gud, och det har varit så fantastiskt att höra alla berättelser, och vi är ju jättelyckliga för att vara med om det. Nu bara några ord till dig som kanske känner att, ja, men vad är det här för ett ställe? Vad händer? Det kanske är ditt första möte idag. Jag skulle bara vilja säga att de flesta av oss har varit på ett första möte någon gång och känt ungefär som du känner. Många av oss har tänkt här, undrar om jag hör hemma här. Hur kommer jag snabbast möjligt ut härifrån? Det kanske är så. Jag skulle önska att du bara slappnar av, tar några djupa andetag och tänker att, ja, jag ska faktiskt ge det här en chans. Du är bland människor som älskar dig, och framförallt så vet vi att Gud har saker att ge till dig idag som kommer att sätta dig fri, förvandla ditt liv. Välkommen. Men jag skulle också vilja välkomna dig som tycker att du vet allt och kan allt. Har varit med på en massa möten så här, och du tycker att du kan bedöma liksom alla grejer, predikningar, rovsång och alltihop. Du är också väldigt välkommen, och slappna av lite, för det är så jobbigt att vara där uppe på toppen och ha liksom koll på allt och fundera ut hur allt skulle ha varit och så. Slappna av och ta emot Guds kärlek. Det är jättebra, du behöver inte sitta kvar där på toppen och ha det jobbigt. Ett jättestort välkommen också till alla som är med via tv eller i sociala medier på något sätt i andra delar av landet eller världen. Vi är glada över att ni är med och hoppas att ni ska känna lite av den här atmosfären som vi har här. Så är det, vi kommer alldeles strax att få en mycket, mycket viktig information hur vi kan hjälpas åt och liksom se till att det här blir så bra som möjligt när mötet är slut. Det är två hjältar som kommer att presentera det. Men först vill jag göra mig till tolk för många av oss som är här idag och rikta en riktigt hjärtlig och varm hälsning av tacksamhet till de här tre vise männen som reser runt i Sverige, som har tagit en vision ifrån Gud, från Guds hjärta, och går med den så starkt. Till era familjer, Sebastian, Kalle och Hans, vill vi skicka med en jättevarm hälsning av tacksamhet. Och vi vill stå tillsammans med er
vi vill väl signa er, vi vill tala gott om er. Vi vill tänka så här, att det här var en bra första sommar och Gud ska bara öka på. Han ska föröka er kraft och er glädje och er inspiration, och vi ska följa det med stor glädje och känna oss delaktiga i det. Ska vi ge Sebastian, Kalle och Hans en riktigt varm applåd? Jag tror vi ställer oss upp. Det här är inte något som sitter på utsidan, utan det är en jättestor satsning som de gör för Gud. Känn att värmen flödar över er, bröder. Och Guds rika välsignelse. Amen. Wow, mitt hjärta slår lite extra snabbt just nu, för jag är så berörd över att få säga det här till er. Mycket kärlek. Gud välsigne er, härliga bröder. Nu så ska vi faktiskt be Niklas och Jan komma fram. Och de har också en väldigt, väldigt viktig del i den här satsningen på tältet. Så de är också värda mycket heder och respekt. Och nu ska vi lyssna noga på vad de har att säga. Varsågoda. Ja, det är underbart att det är så mycket folk här som kan hjälpa oss. Nu har vi en viktig sak som ska göras när mötet är slut. Det är nämligen så att de här stolarna, de ska ur tältet helt och hållet. Och vi tror att våra mötesvärdar står beredda utanför ingångarna med vagnar där de här ska läggas i. Men du får berätta, Niklas, hur man gör. Ja, jag vet att våra värdar står utanför tältet vid vagnarna. Och det är så här, tältet ska ju tömmas helt ikväll. Och eftersom stolarna är den stora massan här, så ser vi jättegärna att ni hjälper oss. Det är fantastiskt stor skillnad om vi ska ta de här själva eller om ni tar några stolar var. Så här går det till. Vi har vagnar där ute. Står uppradade snyggt och fint. Det står en värd vid varje vagn. Inte riktigt varje vagn, för vi har över 70 vagnar. Men de finns i närheten. Och då visar de hur de ska ligga i vagnen. Stolarna sitter ju ihop med clips. Får du loss den, Janne? De två clips på varje sida av stolen. De där clipsen tar vi loss. Det är inte bra om de följer med i vagnen, för då offrar vi clips i onödan. De går sönder där. Så att vi plockar av clipsen och kastar dem i en säck eller i en låda som står där ute. Fint. Vi lägger ihop stolen. Undersidan upp. Bruna sidan upp, eller gröna sidan upp. Undersidan upp i vagnen. Där ute. Annars får ni en värld på er. Så. Jättelätt om vi är många. Funkar hur bra som helst. Tack för er hjälp. Underbart. Det verkar som temat är töm tältet. Och då har jag töm lådorna men betala i kassan. Det skulle vara ett skämt. Okay. Underbara dagar. Och kampanjen, precis som Börje sa, den har ju bara börjat. Så de här härliga gatuevangelisterna, de är ju prototypen på vad som kommer att fortsätta här i tältet. Och inte i tältet, när tältet är borta. Har vi några gatuevangelister här på mötet som har varit ute? Ska vi ge dem en jätteapplåd? De har gjort ett jättejobb. Många, många har blivit vunna för Jesus genom de här härliga gatuevangelisterna. Och jag tror att många Peterbor och Skellefteå, Luleå, alla runt omkring känner att nu vill vi ta vid. Nu vill vi göra samma sak. Och då säger någon, det vill vi inte alls det. Jag vågar varken stoppa folk på gågatan eller knacka dörr. Så att det kan du glömma. Och det med dörrknackning, du behöver ju inte börja med det. Om du aldrig har vittnat för någon. Ja, du kan ju få tunghäfta. Det var en bibelkurs där två makar gick på bibelskolan. Det var länge sedan nu. Och det ingick obligatoriskt dörrknackning. Och de var jättenervösa. Hade aldrig gjort det innan. Men det ingick, det var obligatoriskt. Det var bara att gå ut och knacka dörr och berätta om Jesus. Och så kom de till första dörren. Och då hade de fått
höra att en står bakom dörren och ber och den andra ringer på och berättar om Jesus. Ja. Och han ställde frugan bakom dörren och han gick fram själv och så ringer han på och dörren öppnas. Och där kommer en stor karl som hade stått och lagat mat med ett förkläde. Jag tror att han hade en stekpanna i handen. Han var ju livrädd. Han har berättat det här för mig. Han var fullständigt livrädd. Och de hade sagt att frugan, hon kan stå där bak och be lite. Och hon höjde trycket lite grann när han öppnade så att det hördes hur hon bad där bakom. Och sen skulle han då säga vad det var. Men han sa, jag fick inte fram ett ord. Så jag bara sa... Han frågade, vad vill du, sa mannen. Miau. Ja, mamma, va? Han sa det, exakt så här. Och frugan bad högre och han sparkade på dörren och hon trodde jag ska be ännu mer. Så hon ökade trycket ännu mer. Han var jättenervös. Men han sa inget mer. Och till slut blev ju frugan lite irriterad och sa och stack fram ansiktet och sa, säg varför vi är här, kar. Han gjorde likadant igen, var på mannen bara ruska på huvudet och stängde dörren. Så de har aldrig mer gått ut och knackat dörr. Så jag vill säga, du behöver inte börja med det. Utan ta naturliga tillfällen. Där du börjar med en bok. Bok är också en kontaktpunkt där ni kan få börja tala om Herren. Det är inte märkvärdigare än att du säger varsågod. Hur många kan... ta fram handen så här och säga varsågod. Får vi se här nu. Hur många kan jag? Varsågod. Och en gång till. Varsågod. Vilka evangelister. Men det är ju inte krångligare. Eller? Hej. Börja med naturliga tillfällen. Vi hade för några veckor sedan var det en sotare hemma. Var det ett naturligt tillfälle? Ja. Och då står han där och jag tänkte, han måste få Sebastians bok innan han går. Och så, vet vad jag gjorde då? Då sa jag, varsågod. Och han sa tack. Ja, men det var ju mäktigt. Ja, det var inte svårare. Men vet du vad han sa när han fick boken? Så sa han, får jag en bok? Det var det värsta. Jaha, var det så märkvärdigt? Ja, men vi ska åka till goa frugan och jag imorgon. Och då sa jag i morse till henne, jag ska ju ha en bra bok med mig också när jag åker. Tror du Gud kan vara med i det där lilla? Va? Så ville han sträckte fram handen och ville tacka och jag sa vi tar det en annan gång. Han var sotare alltså, ja. I samma veva. Bara några kvällar efter så kommer det två härliga killar, 20-25 års åldern, och skulle sälja fiber. Inte sån här man har på müsli utan sån som är i väggarna och lite överallt, va? Men jag sa, jag har redan fiber. Men så kommer jag att tänka på, kanske Gud har skickat dem hit. Kan det vara ett naturligt tillfälle? Så jag frågar grabbarna, nej jag har det men ni får komma in en stund i alla fall om ni vill. Och vad härliga de är. Ja, tack, det kan vi väl göra, sa de. Och jag skyndade mig att lägga fram två böcker på bordet med Sebastian. Två stycken. Vilken mäktig evangelist. Kan du lägga två böcker på ett bord? Ja, jag gjorde inte mer. Och så tänkte jag, nu får vi se när han går förbi. Och så sa, välkomna in, ni kan sitta ner en stund här. Och så gick de förbi bordet och så fick de se böckerna. Och jag har sådana här bromsspår i parketten fortfarande hemma. Och så, vad är det här? Det är ju Sebbe Stax. Har han skrivit en bok? Ja. Ja, så han bara ljuset kan få. Ja, jo, jag hörde det. Har inte han blivit typ kristen? Jo, han har blivit typ kristen. Ja, men ni får varsin bok. Får vi? Absolut, sa jag. Och den ene killen, han tog boken. Han gick och satte sig direkt i fåtöljen. Jag behövde inte bjuda honom på någonting. Han bara satte sig och började läsa. Och den andra killen satte sig bredvid. Och han började knäppa lite på bordet och sa, du, vi kanske ska gå nu. Ja, sa han bara. Och bara läste. Och läste. En kvart utan att vi fick kontakt med mannen. Han sa, du, vi kanske ska gå nu. Mm.
Han var inne på andra kapitlet. Då tänkte jag så här, kanske vill ha kaffe? Jag sa, vill ni ha lite kaffe? Ja tack du, det tar vi gärna. Och så fortsatte han att läsa. Det är med härliga de här grabbarna. Han läste 3 kapitel. Jag lovar att han var minst en timma. Men nu sa han, vi måste gå nu. Ja, vi går nu då, sa han. Och så fick han med sig böckerna. Dagen efter kommer det en kille som har läst 3 kapitel. Kom tillbaka. Och så säger han bara, när han kom innanför dörren. Och så bara säga en sak till dig och din fru. Att Jesus har räddat livet på mig. Och jag säger, kan du förklara? Jag förklarar ingenting, sa han. Jag bara säger, han har räddat livet på mig. Och så gick han. Är det viktigt att ta de där naturliga tillfällena? Du behöver inte gå ut och knacka dörr. De knackar på din dörr. Släpp in dem. Ja. Jag tror det här är fortsättningen på kampanjen i Piteå, Luleå, Skellefteå med omnejd. Att du och jag tar böcker och att vi är beredda ifall vi träffar någon som inte är frälst än. Det är ju någon kvar där ute i alla fall. Ja. Ha böcker i bilen, hemma, överallt. Och när du får tillfälle så ger du den. Det var en kille nu på pensionatet där vi bor. Han är på att tvätta i en diskmaskin. Eller han tvättar inte i en diskmaskin. Han tvättar i en tvättmaskin. Och jag sa, känner du till tältet där borta? Nej, jag vet inte vilket det är. Känner du till Sebbe Stax? Ja, han har sett på tv. Och så fick han en bok, det är klart. Vem vet, en dag kanske han säger, halleluja, tack min vän. Nu är jag med på vägen nu också. En liten bok kan frälsa en människa. Ja, nu ska jag gå ner här. Du kan köpa 3-pack, 5-pack med Sebastian. Och bara sprida det vidare. Isabella Staxet kommer med en bok i november. Och du kan förbeställa den. Visste du att det är årets julklapp, Isabellas bok? Genom krig och fred. Vem har beslutat det? Det har vi gjort här idag. Osthyvlar, motordrivna. Och de har ju hur löjliga julklappar som helst som är årets julklapp. Men det här är årets julklapp. Isabellas bok. Tillsammans med Sebastian. Och du beställer den på en lapp. Så skickar vi den fraktfritt till dig där borta. Och alla böcker du hittar med en röd lapp kan du köpa 3, betala för 2 här efter mötet. Alla böcker med en röd lapp, köp 3, betala för 2. Gud välsigne dig och tack ska du ha. Amen, tack. Var någon här igår? Underbar kväll, eller hur? Det var så att vi pratade om den bedjande mamman igår. Jag har bara ett kort vittnesbörd. Vill bjuda fram syster Ingrid som ska få komma fram. Och bara, hon berättade någonting nu när vi var och käkade lunch. Så delade hon där. Kände jag, det här måste ni få höra. Det var så starkt. Kan vi ge en stor applåd, systern? Jag vill börja det med att säga orden. Gud är trofast. Gud är trofast. Så löd sången bland Guds folk i forna dagar. Och den ska inte sluta att ljuda. För nu ska ni få höra om en gammal dam i den by där jag är född. Den här damen föddes i slutet på 1800 och början på 1900-talet. Det var ju fattigt i samhället på den tiden. Den här kvinnan fick många barn och hon var en bedjare. Hon bad och hon bad och hon bad. Jag var ju inte född på den tiden, så berättelsen har kommit till mig till det när jag kom till tro. I byn som nu har en församling som kallas Kustkyrkan bodde den här damen. Hon bad för sin son som då startade ett café i byn där man hade dans på lördag kväll. Och på den tiden var ju dans ett mycket, mycket syndig aktivitet. Hon bad att det här caféet skulle bli ett bönehus.
ifrån detta syndens näste. Idag står gamla EFS-kyrkan då, som nu har gått tillsammans med baptistkyrkan och är kustkyrkan i Gävle. Den gamla damens bönesvar. Hennes son startade också någonting som ni kanske alla vet vad det är. Pite havsbad. Och hon fick ju samma hjärtenöd för detta syndiga ställe. Idag finns en kyrka där. Den här vintern har det varannan var fredag varit lovsångsgudstjänst och bön av alla invandrare som har bjudits dit från Pite havsbad. Det har varit fantastiska kvällar. Gud är trofast. Gud är trofast. Amen. Den bedjande morsan, ha? Säg till dig, det är knas att ha en bedjande mamma. Eller det är bra att ha det. Men... be. Och ni ska få se, be och ni ska få. Be, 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 be. Vad ni än ser så bara be. Vi ska prata om tro här idag. Och nu i tro så har vi dagens sista, eller kampanjens sista kollekt. Och nu behöver vi bara komma i mål. Och vi är långt ifrån mål. Men Gud hör våra böner. Och vi har bett bara att idag kommer vi i mål. Och vi kommer att bli välsignade idag. Det här tältet kommer att bli välsignade. Och alla utgifter kommer att täckas. Och jag tror på det. Tror ni på det? Ska vi hjälpas åt? Ja. Amen. Min bibel säger att en sår, en annan skördar. Tillsammans får vi glädjas. Amen. Vi har alla olika roller att ta i den här striden. Men en sak är klar, att det här är någonting vi gör tillsammans. Och vissa står och sjunger och vissa predikar, vissa är mötesvärdar, vissa de ber, vissa de serverar fika. Men tillsammans så är vi Kristi kropp, tillsammans är vi Guds församling i Sverige, tillsammans är vi de stridsmännen och de stridskvinnor som har sagt att det finns hopp och det finns en väg ut i mörkret, det finns ljus för människor som bara har levt i mörker. Och tillsammans så lyfter vi upp Jesus Kristus över det här landet. Och det här landet kommer att bli förvandlas genom våran tro och våran tro på Gud och genom våran enhet i den heliga ande, att vi står tillsammans, att vi går tillsammans och att vi bär tillsammans. Så låt oss bära det här nu och hjälp oss. Jag ska säga från mitt hjärta att vi gör allt vi kan, men nu behöver vi hjälp, så hjälp oss och fortsätta det här arbetet. Gud välsigna dig, Gud välsigna din gåva. Och vill ni se det här tältet fortsätta landa i stad efter stad, tänk dig att nästa år så står vi i Göteborg, nästa år så är det i Stockholm och Östersund. Och när vi är i Stockholm, då kommer vi skicka evangelistteam med flera hundra evangelister till Rinkeby, till Tensta, till Fittja. Och vi kommer skicka folk till Biskopsgården, vi kommer gå in i Angered, vi kommer gå in i Bergsjön, vi kommer gå in i alla de här områdena som ingen vågar gå in i och predika evangeliet. Men nu behöver vi behöver er. Så det här är en gåva som du faktiskt, det här är värt och så in i. Så hjälp oss. Och Gud välsigna er, Gud välsigna gåvan. Ni kan ge via Swish. Ni kan gå till kortterminalen till Lennart. Och så kan ni lägga pengar i hinken. Amen. Gud välsigna er. Jag ska be. Fader, vi tackar dig för gåvan. Vi tackar dig, Herre, för att vi bara ber just nu, Herre, att du öppnar, Herre. Öppna hjärtan och att du gör så att vi bara kommer i mål, Herre. Att vi inte behöver se, att vi inte behöver gå back, att vi inte behöver låna några pengar för att få det här att gå ihop. Utan att nu får det bara gå i mål, Herre. Jag ber om det, Fader, i Jesu namn. Jag ber att vi kan se in i våra hjärtan och fråga dig, vad är det som jag behöver göra? Vad behöver jag göra för att det här ska gå i mål? Det ber jag om, Fader, i Jesu namn. Amen. Min tanke går till Golgata, där Jesus stod blek och för mig dog. Jag ser hans sätt
där ser han så min frälsare, där på ett kors. Hans bundna kropp i tårar dränkt, det honom la i Josefs grav, förseglat med en väldig sten, Messias namn i ensam.
Amen. Ja, Hans, jag vill också bara dela bara säga hur underbart tacksamma vi är till Gud att få vara med på de här veckorna. Det här är ju, som du hörde, tredje veckan nu. Och jag måste säga att när jag såg det här skara människor här igår kväll stå för första gången i sina liv och ta emot Jesus Kristus, då grät jag. Inte att jag är gammal, utan att jag var rörd av Gud liksom. Och att se nästan 100 människor komma till tro i ett möte i Sverige, det är bingo liksom. Det är fantastiskt. Och var och en har ju fått sina här kontaktkort, och vi ska ta hand om uppföljningen. Men vi har över 700 kort nu där människor har tagit emot Jesus, plus kanske 300 avfällningar som har blivit frälsta, plus de har frälst genom tv och som är frälsta på stan, olika människor som har mött Jesus. Det är skördetid i Sverige. Alltså det är skördetid i Sverige nu. Det är någonting som håller på att hända i vårt land. Vi såg det nere i Sävsjö, vi såg det på Körn, vi har sett det här i Piteå. Gud rör vid människor idag. Jag minns när Gud gav mig det ordet, jag har varit berättat många år, när jag var i Armenien. Jag hade en fullsatt kyrka där, en lokal vi hade hyrt var det. Och folk kom inte in, folk fick stå ute. Och folk gömde sig i orkesterriket, den här operan. Och de hängde i gardinerna, var överallt. Det var helt otroligt. Och så kom jag in där och så fick jag se en skara med. Och då minns jag, Herren sa till mig, det du ser här, så ska det bli i Sverige. Och jag är övertygad om att det vi är med om nu, det är begynnelsen på något underbart. Det är inte slutet, det här är begynnelsen. Och det kommer bli ringar på vattnet. Så sten har blivit lagt och det kommer bli ringar på vattnet. Och jag bara fick ett ord, det står så här. Jag bara läser det helt kort. Ska vi se här. Där har vi Jesaja 40. De skriver ju Bibeln så små bokstäver nu för tiden. Det var bättre för 40 år sedan. Tänk vad stora bokstäver var för 40 år sedan. Käre Gud, säger jag bara. Må Gud hjälpa bibelskrivarna. Lyft upp era ögon mot höjden och se. Vem har skapat allt det här? Vem för härskaran där uppe fram i räknade skaror? Genom sin stora makt och sin väldiga kraft nämner han dem alla vid namn. Ingen enda uteblir. Och jag tycker det är så underbart. Ingen enda uteblir. Gud ser den här lilla människan här i Norrbotten som i sin nöd ber ut till den här store mäktige. Tänk att Gud, universums Gud, har tid att tänka på en liten människa som ber en bön till honom och blir förvandlad. Det är det här jag menar på. Det är så stort. Och då står det lite senare. Han blir aldrig trött. Och han ger den trötte ny kraft. Och de som bidrar efter Herren, de ska få vadå? Ny kraft. Och vi ska bli som örnarna. Och jag bara känner att det kommer en örnkristendom över norra Sverige. Där vi ska få se byar och städer förvandlade under Guds kraft. Jag är övertygad om att det här är någonting som Gud vill. Och att vi tillsammans, en sår, en annan skördar, tillsammans ska vi glädja oss. Så Gud välsigna er i Norrbotten. Jag skrev en bok för flera tusen år sedan som heter Ryssland stal våra hjärtan. Jag tror att jag ska skriva nu på Piteå stal mitt hjärta. Vi är så rörda av alla människor här och alla underbara, underbara, härliga syskon här uppe. Vi älskar er. Gud välsigna er. Låt oss tillsammans ta den här delen av Sverige för Jesus Kristus. Eller hur, Hans Varsberg? Jag instämmer såklart i 110% i Carl Gustavs både kärlek till er alla och tacksamhet för allt det som har hänt. Och sen tänkte jag kanske speciellt här också rikta mig till dig som är här i tältet just nu, som kanske undrar vad det egentligen är du har ramlat in på. Och dig som inte än har någon kristen tro, så vill jag bara säga till dig att jag kom en gång in till kristna kyrkan som tonåring. Hade aldrig hört talas om Jesus förut och det var väldigt märkligt, för jag undrade vad det för ställe jag ramlat in på egentligen. Och så samtidigt så kom det en djup längtan i mitt innersta som liksom började dra mig mot någonting som jag förstod att det här är någonting som är på riktigt. Och en liten händelse jag var med om som blev en påminnelse för mig om att Gud känner varenda en av oss bättre än vi känner oss själva.
Att Gud finns, han älskar dig och han känner dig bättre än du känner dig själv. Och därför smakar Guds röst, brukar jag säga, alltid hemma. Även dig som kommer in på tältet just nu, in i tältet och aldrig har tänkt på Gud förut, aldrig har tänkt på Jesus förut. Han känner dig bättre än du känner dig själv. Och då var det så här att jag satt en gång på ett flygplan. Det är en hobby jag har, Carl Gustav, att flyga ibland. Du kanske har varit med om det också. Det här var ett exotiskt flygplan mellan Borlänge till Göteborg i november. Och det var ett väldigt litet flygplan. Mycket litet flygplan. Så att det var bara en stol på varje sida och det var bara fyra stolar, tror jag, bredd. Så vi var 8 passagerare. Jag hade mina fötter i princip inne i cockpit. Det var lite draperi för. Så. I alla fall, och jag sitter där och jag försöker somna. Vilket alltid är ett misstag, för jag kan inte somna på flygplan. Så jag liksom försöker lägga mig någon slags osorterad hög. Och så bara märker jag hur det är som att Gud kommer till mig. Det kommer en närvaro med kärlek och frid som jag förstår att det här är inte min egen närvaro. För på den tiden hade jag börjat hänga på Jesus. Och så är det som att Gud vill att jag ska fokusera på damen som sitter bredvid mig. Så där är cirka 10 år yngre än mig, kanske i 35-årsåldern. Och jag liksom tittar på henne lite grann så här med ett litet öga så, och tycker att hon ser ut som en modern, lite yngre kvinna än jag. Och hon sitter där i en snygg kostym någonting och läser den Expressen. Och så bara upplever jag hur det är som att Gud säger till mig: be om ett kunskapens ord för kvinnan som sitter bredvid. Och det är liksom att vi kan få någon liten hälsning från Gud om någon annan. Där vi får saker som vi inte kan veta i oss själva, men som Gud ger oss. Som någon slags liksom info om den andra personen. Och jag är inte så sugen på det där kunskapens ord. Jag är ofta en mycket olydig lärjunge. Och dessutom så är det ganska komiskt att jag har kallat till den här typen av tjänst. För jag vill ge dig tröst. Du som är här och är kristen och har en kallelse precis som jag att bära ut budskapet om Jesus. Och som känner att du är lite introvert och asocial. Jag känner igen mig i din klubb, kan jag säga. Jag tycker det står humor att Gud har kallat mig till det här. I mitt naturliga jag så kryper jag som en eremitkräfta in under min sten. Och sitter där med min familj och liksom tittar ut på verkligheten. Så finns du här som är sån, så vi är samma klubb. Men så ibland så hoppar Gud in ändå. Så jag satt där med mina eremitkräfte ögon och liksom spanade på henne. Och så bara hälsade jag vår Herre att, jag menar, hon verkar inte alls intresserad av Gud. Hon sitter där och läser en Expressen. Jag läser själv Expressen, men ja, whatever. Och sådär, så jag sa till henne, nej. Men ni vet, jag brukar säga att Gud är universums envisaste person. Det är han med kärleken till dig också. Han kommer komma tillbaka med sin kärlek till dig gång på gång på gång. Han ger inte upp. Så han bara kom tillbaka till mig. Be mig om ett kunskapens ord för kvinnan som sitter bredvid. Och efter en halvtimme så orkar jag inte hålla emot längre. Då var vi liksom halvvägs mellan Borlänge till Göteborg. Så jag sa en mycket from bön till vår Herre. Jag sa, ge mig det där kunskapens ord då. Visst är det gripande? Och då upplevde jag hur Gud gav mig 2 saker. Det ena ordet jag fick, det var ett ord, läkemedel. Det andra var att jag såg bilden av en stjärna. Det var det. Läkemedel och stjärna. Då sa jag omedelbart till vår Herre, om du tror att jag tänker knacka på hennes axel och säga, ursäkta, en hälsning från Gud. Läkemedel och stjärna. Då sa jag till vår Herre, det kommer under inga som helst omständigheter att ske. Så mycket olydig lärjunge. Och det här lilla flygplanet, den här lilla burken, gick nu ner mot landningsbanan. Och då så sa piloten att vi var tvungna att sätta oss upp och liksom på med säkerhetsbältet. Och när jag satte mig upp liksom och var någorlunda normalskick, så började hon tala med mig. Ja, nu kommer regnet. Halleluja, här kommer regnet. Gud vill tala med oss. Amen. Visst är det ett härligt ljud? Guds regn över Sverige, amen. Så i vilken fall som helst så satt hon sig upp och så frågade hon mig lite grann vad jag jobbade med. Och jag sa, jag är präst, sa jag. Då fick hon stora ögon. Hon var inte van vid präster, det märkte jag. Och av någon anledning så tillade jag att jag just den kvällen skulle hålla ett föredrag om profetians nådegåva. Och då fick hon ännu större ögon så här. Då tänkte jag, nu får jag vara socialt kompetent. Så precis när planet landar, den här lilla burken i lite halvstorm där i november på Landvetter, så frågar jag henne då, vad jobbar du med för någonting då, frågar jag. Då tittar hon på mig och sa, jo, sa hon, jag jobbar med läkemedel. Då tyckte jag, vänta nu, jag känner ju igen det där någonstans ifrån. Och på väg av från flygplanet in och sätta oss i en buss för att åka till terminalen, så var jag på förskräckligt dåligt humör.
Och jag klagade på Gud, fast allt var ju mitt fel. Men jag klagade på Gud och sa, nu har hon snott halva mitt tilltal. Nu har hon redan tagit läkemedel, men vad har jag kvar? Stjärna, hur patetiskt är inte det? Så jag kände mig lite allmänt misslyckad, det är ganska vanligt. Så jag kom in på bussen in mot terminalen och jag försökte springa undan och sätta mig så långt undan som möjligt. Det var stor buss och vi var ju bara 8 passagerare, så liksom jag stack iväg. Och så satte jag mig ner, liksom ville förtränga verkligheten. Och så tittade jag mig, oh, hon satt bredvid mig. Och då kände jag, nu måste jag ta ett steg i tro. Och John Wimber, en känd kristen ledare, han har sagt så här, tro stavas R-I-S-K. Att ta en liten risk. Så jag tog en liten steg ut på vattnet där, billigt talat. Och så sa jag till henne, du, det är så här, jag är inte bara präst utan jag är kristen. Precis, det sammanfaller. Och i vilken fall som helst. Det här är säkert fel. Men jag tror på Gud, jag tror Gud kan tala till oss. Och förmodligen har jag jättefel här. Men jag upplevde det som att Gud bara talade om dig. När jag satt uppe på planet. Han gav mig 2 ord om dig, sa jag. Det ena var läkemedel. Och så sa ju du sen att du jobbar med läkemedel. Så det kanske stämde. Och det andra som jag fick, sa jag. Nu kände jag mig liksom smält bort. Så tittade på honom. Det var att jag fick bilden av en stjärna. Det var alldeles tyst. Och det är det här läget vi ofta tror att vi ska få en rak höger. Men jag tittade på henne efter jag försökte först liksom förtränga verkligheten. Men så tittade jag tillbaka på henne. Så märkte hon var alldeles tyst. Och det var som att Guds ande var över henne. Och så vände hon sig till mig. Det var november, var långa ärmar. Så sa hon med mycket stort allvar, sa hon till mig så här. Du, sa hon, det här med stjärna. Och så pekar hon här på axeln. Tror du det kan ha att göra med att jag har en stjärna tatuerad här på axeln? Och då sa jag, det tror jag. Gud gav mig 2 ord. Det ena var vad du jobbar med. Det andra var någonting som fanns på dig som Gud ser men jag inte ser. Med andra ord, och det säger jag till dig här i tältet också. Den Gud som älskar dig, han har ditt telefonnummer. Han känner dig bättre än du känner dig själv. Och nu vill hon tala om Gud. För hon förstod någonstans att Gud känner oss bättre än vi känner oss själva. Hade jag varit en lydig tjänare så hade vi kunnat tala om Gud i 45 minuter, Carl Gustav. Men nu var jag en olydig tjänare så nu blev det 3 minuter. Så var det med det. Carl Gustav, ska vi ta upp Säve? Amen. Här är Grytesbörd. Hans och jag, vi sa när vi gick upp att vi är så otroligt tacksamma att vi får resa tillsammans över Sverige och tillsammans med Sebastian. Och jag tycker vi ska bara välsigna Sebastian och be för honom här idag innan han ska predika Herrens ord här idag. Be för hans familj och be om styrka över honom dels ikväll men också imorgon. Och alla dagar nu den närmaste tiden. Det är mycket kraft som har gått ut. Och jag tror vi ska bara välsigna honom. Sebastian, vi älskar dig. Hela Sverige älskar dig. Och vi i kristenheten, vi älskar dig. Och många som ännu inte har tagit emot Jesus älskar dig. Och vi bara tackar Gud för dig. Och det du står för, det du är. Och den röst som Gud har gett till dig. Att vara en röst i Sverige. Ska vi ge honom en varm applåd när han kommer fram här. Och så sträcker vi våra händer. Ska vi stå upp? Och så ber vi för Sebastian. Hans, du som har med rösten, ja. Vad du ber för Sebastian? Jesus, vi är så tacksamma för Sebastian. Jesus. Vi tackar dig för att du älskar honom. Ja. Tack för att du dog för honom på korset. Amen. Tack för att du redan då tänkte på att du skulle bära hans synder i din kropp. Och tack att du fiskade tag i Sebastian mitt i hans mörker. Ja. Tack att du rent bokstavligt räddade hans liv. Tack att du mötte honom. Tack att han fick ta emot din kärlek. Jesus Kristus. Tack att du har sagt ditt följ mig till honom. Ja. Tack att du alltid ser med kärleksfulla ögon på din tjänare och ditt älskade barn, yes. Sebastian. Yes. Nu bara ber vi dig, far i Jesu namn, och vi välsignar Sebastian. Vi välsignar hans fru Isabella. Vi välsignar alla hans barn, hela hans familj. Mm. Vi välsignar allt det han har, är och gör. Mm. Och vi ber dig, far i Jesu namn, låt honom för många, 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 många år framöver få vara ett frimodigt, härligt, muntert, glatt och skärpt, andefyllt vittne om dig själv, Jesus, här i vårt land. Det ber vi dig, far i Jesu namn. Och församlingen sa, amen. Stort tack. Amen. Gud är underbar. Tack Jesus för den här sista gudstjänsten. Tack för bönen och tack för kärleken. Jag fick höra en historia om Frank Mang. Ser någon som känner igen honom? Jag känner till honom. Och han fick ju stå i enorm väckelse. Det var häftigt att läsa om honom. Men då var det så att han mådde, att vet han, han fick bära en tung börda. Han mådde stundtals väldigt dåligt.
Och så kom han liksom trots sitt pendlande humör. Ibland så att stå i en sån här tjänst, det är att pendla mellan total upphöjelse och total förkastelse. Liksom, så får man leva någonstans däremellan. Liksom. Det kan ju vara lite påfrestande. Och den här brodern Frank då, han åkte och så var han så slut så han orkar liksom inte. Men så känner han att Gud manar mig att jag måste gå och predika. Så står han där och så ber han: Herre, håll mig uppe, håll mig uppe, håll mig uppe. Och så sitter hans kristna vänner i publiken och ber: Herre, håll honom nere, håll honom nere, håll honom ödmjuk, håll honom nere. Så kan det gå. Trohet i tjänsten, mitt barn. Hämta nu kraft i den nåd som finns hos Kristus Jesus. Det du har hört av mig inför många vittnen ska du anförtro åt pålitliga personer som i sin tur ska kunna undervisa andra. Lid också du som en god Kristus Jesus soldat. Ingen soldat rasslar in sig i civila angelägenheter. Han vill stå i tjänst hos den som har värvat honom. Den som tävlar får ingen segerkrans om han inte följer reglerna. Jordbrukaren som arbetar hårt bevarar den första som får del av skörden. Förstå rätt vad jag säger. Herren ska ge dig insikt i allt. Tänk på Jesus Kristus som är uppstånden från de döda och född av Davids ätt, enligt evangeliet jag predikar. För det evangeliet får jag lida till och med bära bojor som en brottsling. Men Guds ord bär inte bojor. Därför uthärdar jag allt för de utvalda skull, för att de ska få del av frälsningen i Kristus Jesus och den eviga härligheten. Detta är ett ord att lita på. Har vi dött med honom ska vi också leva med honom. Härdar vi ut ska vi också regera med honom. Förnekar vi honom ska han också förneka oss. Är vi trolösa förblir han trofast, för han kan inte förneka sig själv. Påminn om detta. Och uppmana dem allvarligt inför Gud att inte strida om mod. Det gör ingen nytta utan bryter bara ner dem som lyssnar. Gör allt du kan för att bestå provet inför Gud. Som en arbetare som inte behöver skämmas utan rätt dela sanningens ord. Men oandligt tomt prat ska du akta dig för. Den som ägnar sig åt sådant kommer att gå allt längre i ogudaktighet. Och deras ord kommer att sprida sig som cancersvulster. Det är uppmuntrande ord. Vet du vad vi pratar om idag? Vi pratar om, det fanns en innan i mitt liv, ett innan Kristus. Och så fanns det ett efter Kristus. Men sen blev jag faktiskt också frälst 2013. Och 2016 så bröt jag igenom. Och en av anledningarna varför jag bröt igenom, det var för att jag hade en underbar församling som tog sig an mig. Och jag hade andliga ledare som såg mig, som vakade över min själ och som undervisade mig. Så att det är egentligen det som lärjungaskapet handlar om. Det står så här att det som du... Nu ska vi se här vad det stod. Det du har hört av mig inför många vittnen ska du också anförtro åt pålitliga personer som i sin tur ska kunna undervisa andra. Så det är så här tripp, trapp, trull, tripp, trapp, trull. Så det är viktigt att lära sig Guds ord och viktigt att kunna lära sig och växa i tron. En sak som jag kände att det kanske, jag hade ju lust att bara gå hit och bara göra en predikan och sen gå och sova några dagar. Men jag kände att det här var en viktig sak att ta, något som Gud ville lämna kvar här. Och det som hände innan det var att jag talade väldigt negativt om mig själv. Jag talade väldigt negativt om andra människor och jag talade väldigt negativt om min situation. Jag talade och levde i konstant otro. Varje gång Gud grep in och gjorde något så blev jag lika förvånad varje gång. Men även om han gjorde liksom
du vet, har ni varit med om det någon gång? Att han har räddat det och sen så har det blivit, och sen nästa dag har man glömt bort att han har räddat den. Och så bara, åh, hur ska det här gå? Och hur ska det här gå? Så man lever i konstant fruktan av morgondagen, vad den ska bära emot en. Man lever i konstant otro att mitt liv kommer att förändras, att saker och ting kommer att ändra sig. Och det här är en fara faktiskt. Och jag lärde mig en sak, att du vet, att vi kallade att leva, du vet, Gud han skapade hela världen genom vad? Ordet. Så Gud skapade världen genom, så okej. Okay. Och om Gud bor i dig, tror du då att vad du säger har en skapande kraft över din tillvaro och över ditt liv? Låter logiskt, eller hur? Om Jesus Kristus bor i dig genom den heliga ande, samma ande som uppväckte Jesus Kristus från de döda, samma ande som svävade över djupet och mörkret, och Gud sa med sitt ord, låt det bli ljus, och det blev ljus. Det är så det fungerar. Det var så fungerade när Jesus sa, när Jesus la handen på, far ut till henne, kastar ut demoner, när han sa jag vill bli ren, och han la händerna och så talade han ut i kraft av anden, och det blev så som han sa. Det här är kristen liksom tro, det här är kristen bekännelse, och det här är också verkligheten i våra liv. Och vi har en enorm, du vet, det finns så att det står i Bibeln att vi ska låta oss förvandlas genom sinnet förnyelse. Och det står också i Bibeln att de vapen vi strider med, de är inte svaga, utan de har kraft att bryta ner fästen och bryta ner tankebyggnader. Vi bryter ner allt högt som reser sig upp mot kunskapen om Gud. Det alltså handlar om att vi ska förnyas i vårt sinne, vi ska förnyas i våra tankar. Och när vi förnyas i våra tankar, förnyas vi också i våra känslor. Och då börjar vi tala annorlunda. Kristna ska tala annorlunda. Vi ska inte tala som alla andra talar, utan vi ska tala annorlunda. Vi har makt i våra ord. Det står så här i Jakobsbrevet att mina bröder, inte många av er bör bli lärare. Ni vet ju att vi får en strängare dom. Vi begår alla många fel. Det är skönt att höra det. Vi begår alla många fel. Om någon är felfri i sitt tal är han en fullkomlig man som också kan tygla hela sin kropp. När vi lägger betsel i munnen på en häst för att han ska lyda oss, styr vi också hela hans kropp. Se också på fartygen som är så stora och drivs av hårda vindar. Ändå styrs de med ett litet roder dit rorsmannen vill. På samma sätt är tungan en liten lem som kan skryta stort. Tänk på hur en liten lem kan sätta en stor skog i brand. En liten eld kan sätta en stor skog i brand. Och tungan är en eld, en värld av ondska bland våra lemmar. Den smutsar ner hela vår kropp och sätter hela livet i brand och får själv sin eld av Gehenna. Ordet har makt att bygga upp. Ordet har också makt att bryta ner. Med din mun så kan du välsigna, och med din mun kan du förbanna. Och man kan också förbanna sig själv med sin otro. Jag tror att Gud genom den heliga ande vill utrusta sitt folk i den här tiden att börja tala tro, att börja tala välsignelse, att välsigna. Vi kallar det att välsigna, vi kallar det att bära fram välsignelse. Och jag tror att om vi börjar tro, så kan vi förändra mycket. Enormt mycket kan förändras genom tro. Amen, det är värt en applåd. Vi var i ett fängelse, ett fängelse, jag och Kenneth. Och i det där fängelset så var det ett högsäkerhetsfängelse. Och det första som hände var att det kom massa vakter och sa, nu ska ni få träffa en livstidsdömd som är jättemycket problem, jättesvår situation. Bråkar med alla andra, kan inte vara med några andra. Hennan var med också. Och så vi kommer dit och vi ska träffa henne, och det är så här, det värsta vakt på draget, och styrka och vaktstyrkan, hur många vakter som helst, och hon kommer in.
Och de har liksom varnat för det här innan, men när hon kommer in så hon bara skriker hat. I hennes ögon så är det bara enormt mycket mörker. Det bara brinner hat och hon tittar på mig och på hennan och på Kenneth som att hon hatar oss och vill döda oss. Typ, så där. Och bara sitter med armarna kors och bara tittar med det där hatet. Så jag gör vad vem som helst hade gjort i min situation. Jag skickar upp Kenneth först. Kenneth, fixa det här. Så han ställer sig vid synten liksom och bara halleluja. Och det händer ingenting. Det är totalt ingen förändring. Hon bara sitter och tittar på honom så att hon vill skjuta han i huvudet typ. Och han sjunger lite och så kommer jag upp och så börjar jag vittna. Och så börjar jag liksom titta. Den här kvinnan har precis blivit dömd för mord liksom. Och jag håller på att läsa lite i Bibeln. Jag vittnar lite och sådär. Och jag börjar känna, och hon tittar bara på mig med hat. Och jag börjar känna mig så irriterad på henne. Och jag blev så där och du vet, och det är ganska komiskt att man gör det när man står och så här försöker berätta om Jesus och så bara tänker man så här, vad tittar du på, du vet, och så här. Och det var bara så här helt sjuk situation. Jag ville bara att det skulle ta slut. Och jag ville bara åka hem typ och ge upp. Det är det djävulen vill att vi ska ge upp. Men så helt plötsligt så kom ett moln av kärlek, agape, över mig. Och jag kunde direkt identifiera att det här var inte min kärlek. För jag hade ingen som helst kärlek till den här kvinnan. Bara irritation och domar och allt möjligt vad jag hade samlat på mig. Men Gud älskar den här tjejen. Och sen i det så får jag liksom tala ett profetiskt ord in i hennes liv om hur det här hatet som brinner i hennes hjärta håller på att förstöra hela hennes liv, stjäl all hennes glädje och att hon kommer gå under för evigt om hon inte gör sig fri från hatet. Så berättar jag att det finns en Gud som älskar henne och att om hon bara öppnar sitt hjärta så kan hon bli förlåten för alla sina synder idag. Och då slutar hon titta med hat och hennes läpp börjar darra och så bara exploderar hon i tårar och bara gråter och gråter och gråter och gråter. Jag går ner och kramar henne, du vet, och sen ber hon frälsningsbönen mot min axel och så reser hon sig upp som en totalt förvandlad kvinna. Amen. Och vad var det som hade hänt innan? När vi kom dit så spottade hon och fräste och hon förbannade vaktarna, hon förbannade fängelset, hon förbannade sitt eget liv, hon förbannade allt. Hon bara förbannade och förbannade och förbannade och förbannade och förbannade och förbannade. För att hennes hjärta var fullt av bitter galla och du vet, det var ett bittert hjärta, ett sårat hjärta och ett sårat hjärta och ett bittert hjärta och ett hjärta som bär på massa oförlåtelse. Då, när det hjärtat är fullt av, det talar munnen, så står det faktiskt i Bibeln. Och om ditt hjärta, man kan se på det, om man hänger med en, så kan man se, du vet, vad pratar den här människan? Den här människan pratar väldigt negativt om sin situation. Ja, men det kommer inte gå, det kommer inte gå, det kommer inte bli bra, det kommer inte... Förstår du vad jag menar? Då är det någonting som ligger djupt i hjärtat. Och där tror jag att Gud idag vill göra ett regimskifte i våra hjärtan, att vi ska få lägga, att vi får faktiskt lägga en betsel på våran tunga, att vi får lära oss den här, att ordet har makt, att samma skapelsekraft som Gud, Jesus hade, den bor i oss när vi har tagit emot Jesus Kristus som vår Herre och frälsare. Då har vi den heliga ande och då måste vi tänka på vad vi pratar om och hur vi pratar och hur vi talar. Och vi måste förstå att vi kan antingen riva ner människor eller så kan vi bygga upp människor. Vi kan riva ner våran egen tillvaro eller så kan vi bygga upp våran tillvaro. Du vet att jag har sett människor som bara börjar tala annorlunda och be annorlunda och tro annorlunda och hela deras liv har förvandlats och jag är en av dem. Du vet, det finns kraft i dina ord. Amen. Det finns kraft i vad du säger och vad du tycker. Och det här är svårt för att så här är det med tankebyggnader i vårat sinne. Att du vet, djävulen kanske har byggt de här tankebyggnaderna i ditt sinne under 30-40 år. Eller 50 år, eller 20 år, eller 10 år, förstår du? Du är värdelös, du är inte värd någonting, du är ful, eller de är dumma, de har skadat mig, och du vet, alla de här sakerna. Så han kan ha byggt dem så länge, så att det räcker med att du får en tanke i huvudet, och sen går du in i liksom ett maskineri av negativitet in i ditt sinne, och så ser det som en sån flipper, ding, ding. Och allt är negativt.
Och så där levde jag. Jag blev frälst 2013. Och mina pastorer kan vittna om det. 2016, så jag var fortfarande negativ. Alltså det var bara negativt hela tiden. Och jag liksom, och så mötte jag Gud. Åh, vad underbart att möta Gud. Och så gick jag hem och så bara började jag tala direkt negativt. Ja, men jag kommer säkert ta ett återfall. Jag kommer säkert göra det här. Och den där, han är ett svin. Och den där är pip. Och jag svor mycket på den tiden. Jag ska inte göra det här. Pip, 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 pip. Så lät det ungefär. Och du vet att om du tittar på massa skit och lyssnar på massa skit och läser massa skit, vad tror du att du blir full av? Du är vita kepsen. Skit, ja. Så det är också en sak som jag tänker att i den här, att man, när man fyller sig med Gud, när man tittar på Jesus, jag tror att varför Jesus tog emot prostituerade, varför han tog emot kriminella, varför han tog emot människor som var helt brustna och trasiga, det var för att han visste vem man själv var. Han visste att han var Gud, han visste identiteten som han hade i Fadern, och han visste bara att bara den här trasiga människan står och tittar på mig ett tag, så kommer hela hans liv eller hela hennes liv att förvandlas. Så ju mer vi tittar på Jesus, ju mer vi läser om Jesus, därför är det enormt viktigt att läsa Bibeln. För hur förnyas våra sinnen? Genom Guds ord. Det är, när vi läser Guds ord, Guds sanningar, när vi studerar Guds ord, det är då vi förvandlas. Det är vi förvandlas genom andens bön, genom, om du är döpt i tungor, så tala i tungor, be, prata med Gud, umgås med Gud. Börja dagen inte med din iPhone, utan börja dagen med Bibeln. Jag predikar till mig själv i Jesu namn, amen. Min fru säger alltid det. Kolla nu hur din dag blev, för att du började inte dagen med Guds ord, så säger hon. Så nästan lite skadeglad liksom. Så är det med fruar. De är välsignade, amen. Ja. Så jag tänker det att du vet, mycket så är det så att Gud, Jesus sa ju att han har gett oss nycklarna till himmelriket. Och det vi binder, det ska vara bundet, det vi löser ska vara löst. Och hur binder man och hur löser man det med tungan? Och vad, jag tror det att nycklarna till himmelriket, det handlar också om att vi har faktiskt fått nycklarna i vår frälsning att kunna förändra våra liv genom Guds andes kraft, genom Jesu kraft, genom hans ord och genom blodet som verkar i honom. Och jag tror så här att det här är väldigt viktigt att förstå, för att annars kan vi plocka ner det här tältet och så kan alla ni åka hem och så var det, känns det bra liksom i 3-4 dagar och sen bara går ni tillbaka i samma. Det är därför jag tar det här nu. Det är, hade kanske varit roligare att predika om någonting annat. Men det här förändrade hela mitt liv. När jag började tänka på vad jag tänkte på. När jag började tänka på vad jag tittade på. Och jag började tänka på att allt det här som jag fyller mig med, det blir jag full av. Och när jag började förstå vilken makt jag har i mina ord. Hur jag kan tala ner människor. Eller hur jag kan lösa människor. Hur jag kan välsigna människor. Och när jag välsignar människor, till och med om de gör illa mig, till och med om de talar illa mot mig, då säger Bibeln att man samlar glödande kol på deras huvuden. Och det tänkte jag direkt, att det här är något jag vill göra med mina fiender. Det är sant, det var det jag tänkte. Så jag började välsigna alla. Välsigna honom, den där, välsigna honom. Är någon av er vis och förståndig, då ska han visa sina gärningar genom ett klokt, vänligt och gott uppträdande. Men bär ni bitter avund och rivalitet i ert hjärta, ska ni inte skryta och ljuga i strid mot sanningen. En sådan vishet kommer inte från ovan, utan är jordisk, oandlig, demonisk. För där det finns avund och rivalitet, där finns det också oordning och all slags ondska. Men visheten från ovan är först och främst ren. Dessutom fredlig, mild, följsam, full av barmhärtighet och goda frukter, opartisk och uppriktig. Rättfärdighetens frukt sås i frid och ges åt dem som skapar frid. Amen. Det är ju fantastiskt det där ordet. Sann vishet är följsam och fredlig. Och då tänker jag, om man tänker så här, hur gjorde du? Hur gjorde jag? Jag bad Gud att
ändra mitt tal. Jag bad honom att visa att, och jag började rannsaka mitt eget hjärta. Jag började känna så här, och det gick inte. Jag var till exempel en människa som pratade väldigt illa om andra människor. Och när jag kom in i Guds rike, jag kunde prata illa om andra pastorer och andra kyrkor och allt möjligt. Det var så, jag vet att ni aldrig skulle göra det. Ni skulle aldrig gjort det, men jag gjorde det. Jag måste bara säga det. Och det bara gav mig ingen som helst välsignelse i mitt liv. När jag pratade så, när jag betedde mig på det sättet. Men ju mer jag fördjupade mig i Guds ord, ju mer blev jag konfronterad. Ju mer jag bad, ju mer jag fick upplevelser av den heliga ande, desto mer så började jag tänka så här, det här jag gör inte rätt. Och sen helt plötsligt så kröp det någon form av olustkänsla i mig när man börjar prata illa om andra människor. Eller när jag gjorde det, när jag hörde mig själv. Och så kände jag mig smutsig när jag gjorde det liksom. Och sen så började jag på kvällen, så började jag rannsaka hela mitt hjärta. Herre, jag sa det där om han, förlåt mig. Och jag sa det där. Och sen så till slut så märkte jag det, att jag gjorde det hela. Jag var tvungen att be om förlåtelse hela tiden. Och då började jag tänka att det måste vara något fel på mig. Och så sa jag, men herre, jag kan inte ha det så här. Kan du ändra mig? Kan du ändra mitt hjärta? Och så bad jag honom att rena mitt hjärta. Jag bad honom att rena min tunga. Jag bad honom att rena mitt tal. Och så sa jag, herre, låt mig tala välsignelse. För det är rätt att komma till en plats eller en kyrka eller vad det än är. Och så är man en sån här automatisk felsökare. Du vet att det finns två typer av människor. Det finns de som kommer in i ett hotell. Och så är det liksom allt i frukostväg finns. Allt man kan vilja ha. Och så kommer de in och bara, kolla vilken fin frukost. Wow, titta, de har ju allt typ. Och så finns det den här, du vet, som kommer in och bara, ha, de har ingen brieost. Du vet. Och det är att vara en automatisk felsökare. Och vara en automatisk negativ felsökare som hela tiden hittar fel i andra människor. Det gör att man får ett automatiskt negativt liv. Amen, det var bra sagt. Så då började jag be Gud om att rena mitt hjärta. Började be Gud att, och så började jag tänka så här. Vem är jag? Han säger så, vem är du människa som dömer? Alltså han, jag tycker ibland han låter Gud, han kan låta som, du vet, en så här, du vet, kurd från Rinkeby. Vem är du som dömer, du vet, så där. Men det står så i Bibeln. Vem är du som dömer? Och då, jag bara, wow, du vet. Vem är jag som dömer? Och så börjar man tänka på sig själv, titta sig själv i spegeln och så tänker man, men jag är inte direkt Mr. Perfect alltså. Det kanske du är, men det är inte jag. Och då tänker jag, vem är jag då som håller på att döma alla människor och tala negativt till alla människor? Så jag började aktivt att be Gud om att rena mitt hjärta och rena mitt tal. Och så började jag märka vilken kraft det finns i välsignelsen. Och började liksom, när man har varit, och så bara, wow, vilken fantastisk. Och så när man säger det till människor, du är helt fantastisk. Du är underbar. Då ser man direkt att människor börjar le. Och så blir man välsignad av att en människa ler. Och sen, så när man och sen har man något emot någon, så går man och tar det. Och sen så ber man bara varandra om förlåtelse. Och så vandrar man vidare i frid. Och så rättfärdighetens frukten sås åt dem som skapar frid. Som du har något emot din broder. Innan du går till kyrkan och bär fram ditt offer i lovprisning och tacksägelse. Så gå och gör upp. Med gamla oförrätter. Förlåt människor som har skadat dig. Jag börjar tänka så här. Jag brukar säga det till unga människor. Som, speciellt de kriminella som jag ber med. Som har svårt att förlåta någon. Och så brukar jag säga så här. Ej. Du tog precis emot Jesus, eller hur? Och så sa jag. Okej, han har precis förlåtit dig för allt du har gjort. Ja. Och du har gjort mycket skit, eller hur? Ja. Tycker inte du att du också ska förlåta dem som har gjort skit mot dig då? Precis som om han förlät dig. Ska jag... Jo, det är sant. Och så får de den här, jo det är sant. Och så börjar de förlåta. Och i det tillfället så är det lätt för dem. Var de än har varit med om, just där i det tillfället när de möter Gud, så tänker de så här, då är det lätt för dem att förlåta allt. Men när man går vidare i livet, så, och speciellt bland oss som man tror, då känner man att man har någon sorts rättighet att liksom spara orätt. Och förrätter i sitt hjärta och minnas alla de här sakerna. Men när man gör det och när vi bär med oss det, då sätter det sig, vart då? I hjärtat. Och utifrån allt som ska bevaras, så bevara ditt hjärta, för därifrån utgår livet. Det här är en evig kamp.
I att vara kristen, det är en evig kamp mellan vårt hjärta och vårt sinne. Och att följa den helige ande och inte följa våra känslor. För att dina känslor, de sitter i din själ. Och din själ ska inte vara den som leder lokomotivet i ditt liv. Utan det ska den helige ande göra. Och din själ får bara underordna sig vad den helige ande vill göra i ditt liv. Och det här är... Det är jättelätt att applådera åt när vi sitter här, men det är ju så här när frugan ber dig att diska lite oförskämt liksom så där, och då är det lätt att man blir lite själisk, eller hur? Men det är därför man måste ha ett aktivt fungerande böneliv. Det är därför man måste ha en aktiv gemenskap med sina kristna vänner. Det är därför man inte klarar sig som en solokvistare eller vad ni kallar det. Utan man måste vara planterad i en församling. Man måste vara planterad. Och också där liksom att man måste underordna sig ledarskapet. Om du är i en kyrka så måste vi tro att ni vill... Gud som har satt pastorn i din kyrka, då får du kalla och välsigna honom. Och vet du hur många ledare och pastorer jag träffar runt om i Sverige som är helt nedmonterade, inte på grund av, egentligen inte på grund av något annat än de är bundna av sina församlingsmedlemmars ord. Och liksom, och det är ju sorgligt. Så jag tror att inte för att vi ska se att Guds rike förvandlas, för att vi ska se hur staden förvandlas, Då kan vi inte vara så här, men det går aldrig. Det var någon som sa det, vad var det, Janne Lund, vad var det de sa? Ja, det går aldrig, och går det, då går det dåligt. Och så där kan vi inte hålla på att tänka i Guds rike, eller hur? Nu måste vi tro att Gud är av färdig, som man säger i kyrkan. Han är på gång, han är på G här i Piteå, han är på gång i Norrbotten. Så då ska vi bara välsigna Norrbotten, vi ska välsigna varenda kyrka, varenda bönehus. Och det spelar ingen roll, och samma sak också i olika kyrkor. Jag tycker att det är jättekonstigt att om jag gick hem till dig syster, och så satt jag där, och så bjöd du mig på kaffe, och du bjöd mig, lagade mat till mig och tog hand om mig. Och så sitter jag där bara, usch, den där stolen skulle jag aldrig ställa där. Och den där tavlan skulle inte hänga där, och... Åh, vilken ful färg du har på soffan. Vad hade jag varit då? Jag hade ju varit en idiot, eller hur? Så vilken idiot hade du tänkt? Välsigna idioten. Men så kan vi, och det skulle ju ingen göra, eller hur? Men när vi bjuder in varandra till varandras andliga hem, då helt plötsligt så känner vi att vi har någon mandat och tala ner, och så där skulle jag inte gjort, och så där är fel, och så där är fel, och så där är fel. Om man har problem med vad någon annan gör i deras kyrka, det är väl deras problem, det är deras kyrka. Du går i din kyrka, du behöver inte bry dig om vad de gör där. Eller hur? Så vi måste komma ut från det här negativa i kristenheten och börja älska varandra, så som det står i Johannes 17. För då ska världen veta att vi är hans lärjungar. Och det tycker jag vi har sett här i Piteå under den här tiden. Jag vet att ni har det i er. Vi har sett det under den här veckan. Vi har liksom, alltså vi har, både Hans och Carl Gustav och jag har bara, alltså vi älskar er. Vi älskar Piteå, vi älskar ledarskapet här, vi älskar församlingar. Vart man än går någonstans så möter man leende, underbara kristna, förstår du? Och nu har ni haft en vision och stått tillsammans med och kämpat. Och då blir ekumeniken lite mer rörlig, den blir lite mer lättare. För att man har ett gemensamt mål liksom. Och sen när målet kan försvinna, då kan det också, du vet, den här lättheten och rörligheten i ekumeniken, den kan också försvinna på grund av vad ska vi göra nu. Nej, den ska inte försvinna. Det ska inte vara så, utan ni ska fortsätta hålla varandra i händerna. Ni ska fortsätta förenas i kärlek, för ni är en församling här uppe i Piteå. Det finns många olika byggnader, många olika hus. Och för din egen del så ska du börja tala välsignelse. Om du har svårt att göra det, om du märker med dig själv och du tänker, wow, jag har svårt att tala välsignelse, jag har svårt att välsigna mig själv, jag har otro över mig, och många kanske har mindervärdeskomplex, så det är också från djävulen att ha mindervärdeskomplex och tro att, ja, men det där kan alla klara, men jag klarar ingenting, jag kan ingenting om jag kunde ingenting om att predika, jag kunde ingenting om tält. Jag kunde ingenting. Jag visste inte ens att ni hade haft tältmöten i Sverige liksom, förstår du? Men Gud diskvalificerade inte mig på grund av vad jag inte kunde. Han kvalificerade mig på grund av att jag hade tro att han kunde. Och så ska det vara i ditt liv också. Amen.
Så jag tror bara att vi ska gå in i en sån tid där du liksom målar upp. Och vad som förändrade mitt liv, det var att jag målade upp en... Jag såg en film som heter War Room. Är det någon som har sett den? Oj, vilken film. Bedjande morsor, alltså. Man kan inte idra med dem. Jag såg en film som heter War Room om en kvinna som får hjälp av en annan kvinna. Det är precis det här som jag läste, att lär er det som jag lär ut det som jag har lärt er, så att de får göra. Och den här kvinnan, hon lär en kvinna hur hon ber, och den här kvinnan ligger i en aktiv skilsmässa och det ska bara gå helt snett åt skogen för henne. Hon har ingen bra relation med Gud, men det kommer en kristen, en brinnande bedjare som lär henne att be. Och sen så gör hon en bönegarderob och hänger upp lappar i hela bönegarderoben, och på de där lapparna så skriver hon böneämnen, och sen bara börjar hon be, och det är det enda hon gör. Men du vet att när du ber, då hör Gud. Och jag såg den här filmen och jag gick in i min garderob som en kokainmissbrukande alkoholist som var helt förstörd, som ljög och som var... Jag hade så mycket synd och så mycket problem i mitt liv så att det var helt galet. Och det enda jag gjorde var att jag började skriva: snälla Gud, hjälp mig med mitt tal. Snälla Gud, hjälp mig att bli av med mina skulder. Snälla Gud, hjälp mig att ta hand om mina barn. Snälla Gud, hjälp mig att prata illa om andra människor. Jag bara raddade hela garderoben med bönelappar. Och sen så gick jag in i garderoben, gick ner på mina knän och så började jag be Gud efter den här listan: hjälp mig med det här, hjälp mig med det här, hjälp mig med det här. Det dröjde bara några månader och Gud hade svarat på varenda bön. Vet du vilken kraft det finns? Och sen var det, när det hade hänt, så bara brann det i mig att wow, kolla, det här, jag blev hjälpt. Nu måste jag hjälpa andra. Och det är så den kristenheten ska fungera. Och du vet, när den här elden kommer in i våra liv och bara, om man bara blir helt fokuserad på Herren, man står och tittar på Jesus, då använder han dig automatiskt. Och så kanske någon undrar, men hur ska han kunna använda någon som mig? Men be honom använda dig. Det är allt du behöver jag säga på morgonen: Herre, använd mig. Och då kommer, får du skylla dig själv, för då kommer han göra det direkt. Så jag tror att varenda människa här är kallad att vara ett ljus. Varenda människa här är kallad att vara salt som ska stoppa förruttnelsen i denna värld. Varenda människa som är här är kallad att vara en välsignelse. Varenda människa som är här kan förvandla livet för en människa genom att bara vara en Jesu lärjunge. Men det är så viktigt att vi kontrollerar våra tal, för att våra ord har skapande kraft. Så du måste tänka på vad du tänker på. Och om du har väldigt negativt sinne och väldigt negativa tankebyggnader, då måste du gå till din pastor. Och så säger du: pastor, eller präst, eller vad det nu är, jag är negativ i mitt sinne. Jag behöver sinnesförnyelse genom Guds ord. Vad ska jag göra? Då får din pastor leda dig till en bra bibelgrupp eller en hemgrupp eller vad det är, en alfagrupp, och där du kan börja förvandlas, där du kan få en bibelläsplan, där du kan börja förvandlas i ditt sinne så du får nya tankar, och sen så att din själ kan få underordna sig den heliga ande, och så du kan få börja tala välsignelse, och så ska du se att skapande kraft kommer komma in i ditt liv. Och det kanske inte är så stort, tänker man då, att men vad ska jag bara göra åt dig själv? Men om du lyckas förvandlas, bara du som människa, då kan du förvandla livet för varje människa som du möter genom att du själv har blivit förvandlad. Det som du har fått som gåva ska vi ge som gåva. Carl Gustav, kom upp en stund här. Har du något att understryka? Vad allt folket sa. Vilken fin undervisning. Wow, tackar. Ska vi prisa Gud för det här? Bibeln säger: död och liv är på tungans våld. Låt oss proklamera välsignelse över varandra här ikväll. Låt oss fortsätta att välsigna alla församlingar, alla pastorer, alla diakoner, alla äldstebröder, alla som står i ledning, alla människor som tjänar Gud. Alla är våra vänner. Don't make enemies, make friends.
Och jag tror det är otroligt viktigt att göra det här. Och den helige ande kommer att röra vid våra hjärtan den här eftermiddagen. Och rena våra tungor. Vet du, det står i Jesaja 6 och så, han sa, jag har orena läppar. Och just nu kan Gud komma med sitt glödande kol på dina läppar och rena dina läppar. Och komma med sitt blod och rengöra det som ska rengöras. I Jesu namn. Och allt folket sa, amen. Amen, vilken bra avsnitt. Jag visste att jag skulle ta upp dig. Det där knöt ihop hela säcken. Gud skickade en ängel till Jesaja som sa, han sa, men herre, jag är en syndig människa med smutsiga läppar. Och då kom den ängeln med glödande kol. Vi har ingen glödande kol här, så du kan slappna av. Men det tror jag faktiskt är att det är en bön. Herre, rena mig från orent tal, rena mitt hjärta. Hjälp mig att tala välsignelse istället för förbannelse upp. Du vet också en sak som är viktig, att när man ber Gud, herre, visa mig om jag har, du vet, orena tankar eller dåliga tankebyggnader i mitt sinne. Då kommer ju de tankebyggnaderna att manifesteras, och då kanske det kommer upp. Och då är det viktigt att man förstår då också när det händer. Att nu börjar jag tänka jättekonstiga tankar eller något sånt där. Och då är det för att Gud plockar upp det för att man ska be. Och man ska be, och då går man till en andlig stark ledare och säger, nu börjar det hända, okej, men vad har du bett om? Men jag pratar skit om alla människor och jag vill inte göra det, okej, men nu ber vi, bam. Och så bryts det där fästet, och så bryts fäste efter fäste efter fäste i ditt liv. Jag tror, det finns för många pacifister i Guds rike. Jag till skillnad från Hans då, som inte ville ha vapenfri tjänst, jag ville gå lumpen, men de tyckte att jag fick inte ens mönstra. Jag vet inte varför. De tyckte väl inte att de skulle utbilda mig automatvapen. Men jag tog den utbildningen i alla fall ute i en skog med yxan. Så det gick bra. Så jag hanterar de flesta automatvapen. Men det har jag inte stor användning för här. Men en sak som jag har användning för, det är att jag lärde mig att strida. Jag lärde mig att när jag har saker och ting som inte är bra i mitt liv. För att djävulen är en så äcklig, vidrig tjuv, och han har kommit för att stjäla, så att han kan hålla människor kvar i de här fängelserna. Igår så knäckte vi skammen på mitten. Det var så starkt att se hur unga människor bara kom fram. Och yes. Och när skammen lämnade dem så bara grät de. Och det var verkligen, man kunde verkligen se hur Jesus bara öppnade upp fängelsedörrar och bara släppte ut människor. Och jag tror också att det finns sådana tankebyggnader som behöver krossas här. Och att han behöver rena våra tal och rena våra hjärtan. Så med det sagt så tänker jag att det är väl det absolut bästa vi kan lämna Piteå med. Att vi ska be om att han rena våra hjärtan, att han rena våra tal. Och så att när vi går ut härifrån, då är vi liksom stridsklara för att välsigna och välsigna och välsigna och välsigna. Och du vet, och då helt plötsligt så börjar bilden av oss själva ändras. Och så blir man helt plötsligt trygg i sig själv, och man blir trygg i sin roll med Gud. Och så blir det liksom, det blir ingen rivalitet, det blir ingen bitter avund, det blir ingenting sånt. Man blir bara som de här under Inger och de här som gör pizza i köket, du vet. De är glada, du vet, sådär. Och prisa Herren. Prisa Gud, säger de. Det kan vi också göra. Men vi står upp. Hans, kommer du upp lite? Amen. Och Carl-Gustav, du kan också komma upp nu. Amen. Får jag låna din bibel här? Så vill jag bara... Vi påminner precis på slutet här om det här med underbara som Sebbe säger om att vi ska leva i välsignelse. Så har vi ju ett underbart stöd för det. För vad var det Jesus gjorde, det sista han gjorde innan han togs upp till himlen? Jo, det står ju det i Lukas 24, när han för upp sina älskade apostlar på Olivberget. Så står det ju, sedan förde han dem ut till Betania. Och så står det, han lyfte sina händer och välsignade dem. Så han lyfter dem på klassiskt judiskt sätt. Båda händerna, precis som ni kan se Carl Gustav göra, till och med högre så. Man kan åka ner till Jerusalem. Än idag, vid lövhyddohögtiden, så kan man se hur ättlingar till Mose och Aron står med då händerna sträckta så här.
vända mot tusentals människor. Jag har stått där och tagit emot deras välsignelse. Och så talar de ut: Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver sin frid, shalom. Och när de gör det så har de bönemanteln, taliten, för ansiktet. Så man ser inte deras ansikte, man ser bara bönemanteln. För de vill att man ska tänka på Gud och inte på dem. För de vet ju att de inte är Gud. Men när vi hör om Jesus, vad står det då? Jo, och han välsignade dem. Och medan han välsignade dem, lämnade han dem och lyftes till himlen. Och det står ingenting om att Jesus tar en bönemantel för sitt ansikte. För han är ju Gud och människa på samma gång. Så kan du se den synen framför dig? Det sista apostlarna ser, det är att de ser sin älskade mästare stå där. Det bara strålar godhet, kärlek, tillgivenhet från honom till dem. Och så ser de också såren. De ser hans strålande ansikte. Och så står det: medan han välsignade dem togs han till himlen. Och det var liksom mitt i välsignelse. Det betyder att Jesus just nu i himlen välsignar oss. Han välsignar dig. Och han har sina händer sträckta även mot dig som ännu inte tagit emot honom. För att han älskar dig så mycket. Han välsignar oss. Han har sina sårmärkta händer. Tecknet på att han har dött för våra synder. Vänt mot oss just nu. Det är så underbart med Gud. För vi har ju, ingen av oss har ju planerat någonting. Men nu så känns det bara som en röd tråd. Precis som den där röda tråden runt tältet. Och nu vill jag bjuda fram förbedjarna. Och om ni kan stå här. Om ni kan stå så. Så. Som vi gjorde på 11 gudstjänsten. Med ansikten vänt mot de här fina människorna. Och det vi vill göra nu är att vi vill beracha. På hebreiska, beracha, det betyder välsigna. Vi vill välsigna er. Och nu tror jag bara att om du inte känner Jesus, eller om du har synd i ditt liv, så är du välkommen att gå fram. Så när du går fram då så kan du bara säga: jag vill ta emot Jesus. Så ber någon av dem här med dig till frälsning. Och så vill jag bara säga till dig som känner igen dig. Och jag ska bara säga så här, det är inte så att jag har inte gripit det. Jag har inte gripit det, men en sak gör jag. Jag sträcker mig mot det. Och jag faller ibland på att prata negativt och allt sånt där. Men jag får ett aktivt kamp i mitt liv att sluta prata illa om andra människor. Att sluta prata illa om mig själv. Att sluta tänka negativa tankar om mig själv. Och negativa tankar om min situation. Och negativa tankar om Sverige och min stad. Och jag vill bara ha ett nytt sinne. Jag vill ha ett nytt tankesätt. Jag vill ha en ny tro. Och jag vill vara en sån människa som bara välsignar. Som lyfter upp andra människor. Och om du känner dig som allt annat än det. Men att du vill bli det. För att inte kan. Gud frågar inte dig: kan du? Utan han frågar: vill du? Vill du tala välsignelse? Vill du vara full av kärlek? Vill du vara ett ljus i den här världen? Om svaret är ja och du behöver hjälp och du behöver bli välsignad, så vill jag bara bjuda fram er, så ska vi be att du får ett nytt, att det bara händer någonting övernaturligt, att den helige ande ger dig nya tankar, fridens tankar, att han ger dig, att han renar ditt hjärta. Att han fyller dig med kärlek och tro, så att du kan bära fram välsignelse. Så du kan vara en som välsignar istället för att förbanna. Amen, vilka modiga ni är som kommer fram. Amen. Tack Jesus för det. Amen, bara kom. Lämna din plats och kom fram och be.
ditt hjärta. Och Jesus, välkommen fram och bli välsignad. Amen. Undersöka den här uppmuntran och komma fram och ta emot välsignelsen personligen. Det är inget krav, utan det är bara en möjlighet för dig som vill. Välsignelse på hebreiska, berachah, det kommer från en kroppsdel. Och det är faktiskt från knäna. Så när det står i Bibeln att Gud välsignar oss, så står det att han knäar oss. Fast inte riktigt som vi tänker. Det har att göra med att det fanns en tradition, en mycket gammal tradition, att när en husfader ville proklamerade att ett barn tillhörde honom, så satte han barnet i berg, i knät, la händerna på barnet och beracha, välsignade barnet, knäade barnet, sa det här är mitt barn. Och när jag lärde mig det, så var det en bibeltext som hoppade upp för mig. Ni vet bibeltexten om Jesus och barnen. Vad står det om Jesus och barnen? Jo, det står att Jesus, han tog barnen, och Petrus kommer precis ihåg vad Jesus gjorde. Han satte dem berech i knät, så la han händerna på barnen och sa beracha, så välsignade han. Det han sa till föräldrarna var att ni är föräldrar, det är underbart, men ytterst sett så är det jag, sa Jesus, genom detta, det är jag som är far till barnet. Och så säger han, ska man komma till Guds rike, ska man vara som ett barn, sätta sig i Jesu famn. Så jag skulle bara vilja unna dig att ta emot en personlig välsignelse. Beracha, när du sitter i Guds knä. Han får bara lägga sina stormärkta händer på dig och sända dig härifrån med Guds eget goda. Om vi har några från evangelistteamet kvar, så kan ni kan stå här framme. Så bara tror jag att alla i det här tältet ska få den här välsignelsen. Ung krille, så det gäller dig också. Om du bara känner att jag behöver bara bli välsignad, så bara kom du också. Du behöver inte tänka dig där. Börja och säga så här, att du som tror att du har allting på plats, Leif och Erik, ni kan stå här. Och att du som tror att jag har allting på plats, du behöver inte känna så. Vi är alla bara små barn i Guds ögon. Han älskar oss. Så bara kom fram, Jesu namn. Jalle, du kan också stå här och be, kom. Alla i det här tältet ska få välsignelse, alla. Halleluja. Amen. Kom fram bara. För Herren ska svara på bönen. Så du har bönen, bara kom fram och be. Många bönesvar ska komma. Jag bara hör i mitt hjärta, många bönesvar. Många ska få bönesvar.
din öppna famn, i din öppna famn, helig gåva, himlen jag fann, i din öppna famn. Som i din öppna famn, Jesus, i din öppna famn, helig gåva, du står med en öppen famn, du står med en öppen famn, du står med dina armar, du omsluter med din öppna famn och välkomnar mig, du välkomnar mig, du välkomnar. Välkommen i din öppna famn, du gör allting ny. Om du inte har fått förbön så är du välkommen fram. Vad det må vara, bara lämna dig inför dig. Herren, gå inte runt och bär på den av er. Du har knutar i ditt hjärta, låt Jesus få knyta upp dig och göra dig hel i ditt hjärta.
står en öppen famn. Lämna alla bördor. Till Jesus. Yes. Otroligt starkt. Många har blivit berörda här inne. Man går runt här och så ser man hur bara Gud rör sig. Och jag bara känner också hur det har blivit sån lätthet. Man har liksom bett igenom här nu. Plöjt igenom på ett sätt. Och atmosfären här i tältet har verkligen skiftat här uppe i Piteå. Otroligt starkt. Sista mötet. Hur känns det? Monica Severin som har verkligen varit bossen. Wonder Woman på allt detta. Jag vet inte. Man har sett dig. Ja... Det känns på ett sätt så känns det naturligtvis, åh, nu är det över. 3 veckor i sommar, vad ska vi göra nu? Men samtidigt vet jag att visst. Gud är inte färdig. Mm. Nej. Det här är bara början på resten. 250 personer har fått en nyfödda barn i Kristus nu. Ja, här. Ja. Och det har ju varit ett helt fantastiskt vad Gud har gjort. Mm. Så mycket människor som har blivit mötta av Gud. Ja. Så mycket nya människor som har träffats och... Just här olika församlingar som arbetar tillsammans. Ja, det är ju något vi lämnar vackert. Efter. Och det är så fantastiskt. Det är så många nya vänner. Ja. Vad är det bästa som du tar med dig härifrån? Har du någonting som är under där kommer jag komma ihåg länge? Nej, men just det här. Så många människor som har mött Gud verkligen. Ja. Vi såg igår kväll en hel ring av tjejer bara stod och hoppade och bara dansade med biblarna. Wow. Och bara gladde sig. Och sen tittar man längre ner. Yes. De här äldre tanterna som har bett i många och bara sträcker sina händer och njuter och ber för de här unga flickorna. Halleluja. Då vet man. En sår, en skördar. Yes. Säkert bett i åratal. Och nu ser de massor. Det har aldrig varit ett sånt stort möte, kristet möte här uppe någon gång i Norrland. I som hela Norrbotten har jag hört. Säger, ja, till och med det kanske. Ja. Som det var igår. Och se alla dessa unga som tog emot Jesus för första gången. Och var glad. Visst. Alltså, ett par, kom ett syskonpar, ett par flickor och sa... Ja. Vi har aldrig i vårt liv mött en sån här kärlek. Aldrig mött. Och de har varit här sedan dess. Och sen det här, se alla dessa olika församlingar. Knyta samman på ett nytt sätt. Det har vi sett på alla ställen. Helt underbart. Det betyder inte vad du har för etikett. Här är vi Guds familj och vi jobbar tillsammans. Det finns bara en Jesus. Amen. Det är bara en som frälser. Hans namn är Jesus Kristus från Nasaret. Ja. Men precis som man funderar på lite grann. Jag har hört väldigt många starka vittnesbörd. Och Sebastian och många andra var på botten. Ja. Måste jag nå botten och liksom råna världstransporter för att kunna bli frälst? Eller? Nej. Jag har aldrig varit där. Jag är uppväxt i en troende familj, generationer tillbaka. Det enda du behöver göra, det är egentligen inte så stor skillnad. Alla behöver säga, Jesus, jag tar emot dig som min Herre. Jag kan säga att jag har aldrig varit ute i världen, men det kom en punkt. Jag var inte så gammal, men när jag visste, jag måste säga, Jesus, du är min Herre. Då flyttar han in i ditt liv och kom ihåg, det är alltid för dig. Oberoende av var du kommer ifrån, oberoende av vad du har gjort eller inte gjort, så behöver vi Jesus. Vi behöver hans närvaro i vårt liv, hans frid på insidan. Och det övergår allt förstånd, och det gör det faktiskt. Tänk att han älskar oss så. Gud älskar oss så att han sände sin son för att vi skulle få ha en gemenskap, en väg till Gud igen, som var bruten genom syndafallet. Och han upprättade den igen. Och det gäller både om jag liksom ligger där på toalett med knarksprutor och mår väldigt dåligt. Eller om jag har... Eller om du tycker att hela livet du har skött dig. Men vet du varför det är så? Det rullar bra och man har hus och alltihopa. Därför att ingen ska kunna säga att jag var så duktig så jag behövde inte Jesus. Precis. På där är vi alla lika. Var du än kommer ifrån. Ingen kommer till himlen utan att säga... Jag är fullständigt beroende av dig, Jesus. Därför att Gud älskar oss alla lika. Precis. Alla är lika stort behov av att säga ja till Jesus. Vi har alla syndat, står det. Amen. Och gått miste. Alltså gått miste om någonting. Precis. Rättfärdigheten.
från Gud. Ja. Men så sände han sin son för oss alla. Ja. Därför att ingen ska kunna berömma sig. Den enda vi kan berömma är Jesus. Precis. Ja. Nu är vi sista programmet här. Ja. Och sen så, vi sänder på Vision Sverige kommer vi sända såklart. Och ni ska predika vidare. Ja. Nästa tältmöte det är ju 2020 då. Nästa år i Östersund. Östersund börjar vi. Precis. Sen drar vi till Stockholm och sen drar vi till Göteborg. Ja, precis. Men nu, skulle du vilja bjuda in till Frälsning och be en frälsningsbön med våra tittare här hemma. Jag vet inte vart du sitter, vem du är. Sitter du i ett hus, sitter på bussen, sitter på toaletten. Liksom, vart du än sitter liksom. Ja. Du som sitter där just nu och säger, ja men ja, Jesus har aldrig talat till mig. Då säger han så här, han står redo. Det enda han väntar på är att du ska öppna dörren in till ditt hjärta och säga, Jesus, flytta in i mig. Du kan be, Jesus, jag tar emot dig nu. Jag öppnar min dörr, jag öppnar mitt hjärtas dörr. Yes. Jag gör mig beroende av dig, Jesus. Jag gör dig till min Herre. Och då flyttar han in hos dig och gör dig till sitt barn. Halleluja. Tack, älskade Jesus. Tack Monica. Nu ska ni jobba, packa sig ner ihop stolar här. Det är lovsång och stolspackning, ta ner tältet. Du ska få ett nytt epitet, du kanske har fått det redan. Väckelsemamma. Tack. Det var en komplimang. Jag tar det som en komplimang. Fantastiskt. Hörrni, jag vill visa ett inslag här nu. Vi träffade Sebastian Lilsere Pettersson här igår. Och han har ett väldigt starkt vittnesbörd att berätta hur Gud grepp in i hans liv när han var på botten. Kolla på detta just nu. Här kommer Lilsebe. Och här har jag med mig Sebastian Lilsebe Pettersson. Exakt. Broder, hur blev du frälst? Ja, jag blev frälst i mitt sovrum, eller mitt rum. Jag tänkte ta självmord eftersom jag mådde väldigt dåligt i många år. Jag hade hat, depression, ångest, psykisk ohälsa och det var mycket mobbning. Och jag mådde väldigt dåligt och jag stod på mitt rum och tittade ut genom fönstret med en kniv i handen. Och precis när jag hugger in den. Du ska alltså hugga jag skulle, in själv? Ja, för precis innan den nuddar min hud så hör jag stopp och det ekar precis som en högtalare. Och den går in i mig. Så jag drar ut den och släpper kniven och tittar på mig och tittar på tröjan. Alltså den var hål ju. Så jag tog upp min tröja och kände, jag blöd inte. Hur är det möjligt? Så kniven gick, du hör stopp. Ja. Kniven går in i magen. Ja, en liten bit. Du drar ut den. Det är hål på tröjan. Ja. Men du finner ingenting. Exakt. Kände du att den gick in i huden från början? Jag kände att den gick in. Men jag blödde inte. Så jag fattade ingenting där. Eftersom jag hörde bara det här ekandet. Fortfarande. Så jag var chockad. Det här var en lördag. 2017 på sommaren. Så jag går ner till mina föräldrar som sitter i köket. Och frågar dem så här, hörde ni den där rösten? Nej, vi har inte hört något. Men någon sa ju stopp. För det hördes ju jättehögt. Fast det var ju Gud som talade till mig. Nej, vi har inte hört något. Så jag blev chockad och går upp långsamt och började fundera på det här. Jag fattar ingenting. Ja, så då hör jag bara, läs Bibeln, upprepas i mitt huvud. Jag tänkte, okej. Det här måste vara Gud. Jag är uppvuxen i ett kristet hem. Men jag mådde väldigt dåligt. Mm. Och så jag hittade min bibel som jag hade fått från Pingstkyrkan då. Och så jag hittade den. Och ni vet en gammal bok. Den är dammig liksom. Jag kunde blåsa bort damm på den. Så jag öppnade den och bara sätter fingret. Och då läser jag från Johannes 3:16. Så älskar Gud världen så att han utgav sin enfödde son för var en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha ett evigt liv. När jag läste den versen så tänkte jag, oj, Gud har precis räddat mig i sista sekunden. Eller precis just nu. Innan jag kunde varit död men han räddade mig för att han älskar mig. Så jag fick bara en sån nöd. Och då kom den helige ande in i rummet. Jag kände en sån stark närvaro. Och så började jag läsa Bibeln och det tog en period. Jag hade ju det här var en process i mitt liv. Ett halvår senare, så 6 september var detta. Så får jag en profetia.
en man börjar alltså profetera. Ett ord från Gud alltså. Ja, exakt. Så en man börjar profetera till mig och han tolkar på engelska. Du ska ut från detta rummet till människor och berätta om evangeliet för folk och du ska be för sjuka och du ska bli friska. Så jag tittade på tolken och tänkte han måste vara dum i huvudet. Jag tänkte så. För det lät inte så rimligt i mitt huvud tyckte jag. Så jag går hem och funderar på det här. Wow. Så håller jag min bibel. För jag tänkte om det här verkligen var Gud så måste jag testa det. Så jag håller min bibel. Öppnar den. Jag var en tumvers. Ja. Jag bara tog upp bibeln så här och liksom tog, det första som hände bara. Exakt. Ja, rätt ner i bibeln bara. Ja. Vad som helst. Och då en tumvers. Ja. Då fick jag Markus 16, vers 15. Gå då ut över hela världen för att kunna evangeliet för hela skapelsen. Jag tänkte, oj, vad som hände? Min hjärna sprängdes i bitar. Känns. Av alla verser som finns så får du den just då. Ja, som hängde väldigt mycket ihop med meningen som jag fick. Mm. Så jag bara tittade upp mot taket och tänkte, oj, det här måste vara Gud. Så jag fortsätter läsa på vers 17. Dessa tecken ska följa dem som tror. De ska lägga händerna på de sjuka och de ska bli friska. Oj, så jag bara lägger mig ner på knä och jag kände exakt samma närvaro som jag fick när Gud räddade mig. Då kunde jag bara se hela mitt liv från alla jobbiga situationer. Mm. Från när jag var 8 år så ville jag ta livet av mig. Jag skulle hänga mig i taket men Gud sa till min mamma precis innan jag skulle hoppa ut och liksom hängas. Och då sprang hon upp. Hon visste inte att jag var hemma. För jag kom hem från skolan då. Så fångade hon mig i luften. I sista sekund. Wow. Så jag kunde se det. Och alla de här jobbiga situationerna jag varit i. Och då bara fatta. Oj. Nej, nu ger jag 100% till Gud. Här och nu. Eftersom jag fick möta en så Guds närvaro. Och jag fick en sån kärlek i mitt liv. Mm. Och ja. Där tog jag liksom tag i mitt liv och följde honom på nytt. Wow. Mm. Tack Jesus, så mäktigt. Du, om det är någon som är i samma situation som du känner att man vill ta sitt liv eller är så pass mörkt, vad vill du hälsa till den personen i så fall? Finns det hopp för dem också eller var det bara för dig det här? Det finns hopp för dig och du ska veta att Jesus älskar dig så mycket. Som det står i Johannes 3:16, så älskar Gud världen att han utgav sin enfödde son för var en som tror på honom inte ska gå förlorad utan har evigt liv. Han älskar precis dig. Han har bevisat sin kärlek genom att ta Jesus på korset. Och han dog för våra synder. Alltså han har tagit all smärta, allting. Han har fått uppleva allt som vi har upplevt. Han upplevde smärta på korset. Han har upplevt ångest, depression, ensamhet. Allt som har varit jobbigt, det har vi också upplevt. Och du är inte ensam, för Jesus finns i ditt liv. Han vill att du ska ta emot honom och han vill hjälpa dig just där du är. Tack så mycket Sebastian. Ja. Gud är god. Ja, det finns hopp. Yes. Jesus älskar dig. Amen. Amen. Yes, hörni, här, de håller på att packa ner här. Men jag hittade Bets här till slut. Jag har jagat den här killen länge. Här är en riktig broder. Och till de som inte frälsta, de ska kolla på det här tältmöten och bara titta och inte ännu tagit emot Jesus. Bara står där, ska jag inte. Har du ett ord till dem? Jag har flera ord. Han har massor säger den här killen. Jag vet inte var jag ska börja. Men jag kan bara dra lite snabbt. Första gången jag fick möta liksom Jesus och det var en cell 3 dagar innan jag skulle liksom bli frisläppt. Jag hade suttit några år. Väldigt ilsken, väldigt hopplös människa var jag. Jag var fylld av ilska, både på människor, på mig själv, samhället. Men några dagar innan jag skulle liksom, bli släppt och så tänkte jag så här, finns det en Gud ens? Det är inte menat att jag ska må så här som jag mår. Liksom. Så jag tänkte, Gud om du finns... Så frågar jag mig väldigt högt, så här, ska jag säga det här? Ja, jag gör det. Gud, finns du på riktigt? Visa dig på ett övernaturligt sätt, så här. Jag var 3 dagar innan jag skulle mucka. Sen satte jag mig ner i sängen, hände ingenting. Så bara kollade jag lite snett upp så här, i min fängelsecell. Där jag har suttit i, 1,5 år, samma cell. Och då ser jag ett kors och där står Jesus under precis. Och det är helt galet, för jag har inte sett den en enda gång. Wow.
Och jag blev lite ställd. Jag bara, hur kan jag ha missat den, tänkte jag. Men jag bara läste så här, så, vet, korset, och så stod det så här, Jesus. Varje gång jag sa ordet Jesus, Jesus, och jag läste det, så kom det som en slags värme i mitt hjärta liksom. Och det var helt övernaturligt, jag kunde inte liksom förklara det. Så jag satte mig ner, jag tänkte, det här räcker inte. Så jag sa så här, Gud, finns du på riktigt? Visa det på ett övernaturligt sätt till mig. Och då ligger jag där och bara, så börjar jag, men det händer ingenting. Så börjar jag räkna upp vad jag skulle göra när jag kom ut. Jag börjar fundera på, okej, den där killen ska jag ta fast. Han ska jag liksom göra så med. Den där människan ska jag göra så. Just den där banken ska vi klippa. Den där transporten ska jag klippa. Jag bara var full av mörker. Och jag kände mig hopplös där. Mitt i allting. Jag bara hör en röst. Alltså klart och tydligt som jag pratar med er. Allt du söker finns i mig. Och jag hoppar ju till från sängen där. Jag bara, vad är det där för någonting? Jag fattar ingenting. För att när jag tänker om de här mörka tankarna och vad jag skulle när jag kommer ut. Det var ju mina tankar. Och det här var en röst utanför som sa, wow. Allt du söker finns i mig. Och jag blev helt ställd. Andra gången så går jag då till en av plitarna då. Och bara bankar på dörren. Så säger till dem, ej lyssna. Jag hör röster i, så här, i mitt rum. Och de tror att jag har flippat ut det. De bara, nej, det är bara du där inne. Så jag går tillbaka, sitter pinsamt, sätter mig i sängen. Jag bara, var är det där Gud verkligen? Då hör jag rösten en gång till. Allt du söker finns i mig. Och jag älskar dig. Och det där sista, jag älskar dig, det var wow. Då jag blev helt sådär. Mitt hjärta, det blev helt förvandlat. Och jag glömmer aldrig bort den där känslan. Det var som att det var en värme som kom inifrån ut. Som jag inte kan förklara än idag. Den är helt övernaturligt mäktig. Och i alla fall, och jag bara började liksom ta in det där. Och jag tänkte så här, jag måste fortsätta liksom utveckla det. Vad är det som händer? Mitt hjärta håller på att smälta. Så här. Och då hör jag rösten säga, läs Bibeln, läs Bibeln. Jag var okej. Okay. Då fick jag panik. Jag gick till en av plitarna. Jag bara, lyssna, jag vill ha en bibel. Jag vill läsa en bibel. Jag vet inte varför jag vill göra det. Jag bara, okej, okay, du får en bibel. Jag fick en bibel. Jag satte mig i sängen så bara öppnade jag upp. Så första jag gör, jag aldrig läst bibel på det sättet. Så jag bara öppnade upp en bibel. Och första jag ser var Psaltaren 23. Och det var helt galet för att Psaltaren 23 var ju någonting som jag hört om innan. Men jag har aldrig suttit och läst den på det sättet som jag gjorde nu. Och då var det ju såhär, Herren är min herde. Jag bara, wow, jag behöver en herde typ i mitt liv. För jag känner mig helt vilsen. Så var det så här, mig ska ingen fattas. Jag bara, wow, jag behöver inte fattas någonting i mitt liv längre. Så jag bara, sen går jag längre och längre ner. Och så bara varenda rad bara talade till mitt hjärta. Jag blev såhär, det här är typ allt jag vill ha i mitt liv. Då kom jag till raden där det står, om jag vandrar i dödsgungans dal så fruktar jag ingenting ont, ty du är med mig. Jag bara, boom, den där var jag bara. Då började jag gråta. Jag bara kände såhär, Guds kärlek bara kom över mig. Och jag kom längre och längre ner på Psaltaren 23 då, och så kom jag till, liksom, jag bara tänkte, vad ska människor tänka och sånt där. Men jag, då stod så här, jag förbereder ett bord i dina fienders åsyn. Och jag tänkte, jag behöver inte ens vara orolig för det. Och dina bägar kommer att flödas över. Det betyder, jag behöver inte oroa mig om någonting annat, om mat, pengar, allting. För det var ju det som alltid liksom, drev en i mörkret, att man ville alltid ha det gott ställt. Jag behövde inte ens tänka på det. Och sen slutligen, när jag kom ner där, så kommer du evigen bo i Herrens hus, evigt. Och då var det så här, drop the mic. Det var så här, wow. Game over för yes. Mig. Jag wow. Och jag bara satte mig ner i sängen. Jag bara höll den där 3 dagar när jag skulle mucka. Så jag började gråta. Så kom en av plitarna och öppnade dörren. Han bara, är det okej? Plita som vakt. Ja, exakt. Det är fångevakt. Som inte, en fängelse. Ja, de som håller koll på er helt enkelt. Ja, exakt. Och då han öppnade dörren och jag sitter och gråter och håller en bibel. Han bara, är det okej, Bets? Jag bara, okej. Jag bara, torkar mina tårar. Det här är på riktigt. Jag bara sitter och håller bibeln och är helt liksom rörd och. Och jag blev så här, jag blev förändrad bara när jag satt där och läste ordet, för de var sanna. Wow. Guds ord är sann liksom, och de är levande. Och den träffade varenda rad när jag läste Psaltaren 23, träffade mitt hjärta. Så det finns hopp. Yes. Och Jesus är underbar, han älskar oss. Och här i Piteå, det har hänt så galna grejer. Så galna grejer. Det, men det, är helt, alltså det har varit helt fantastiskt. Det har varit människor som fått befrielse. De har fått ett personligt möte med Jesus. Liksom, och brustna hjärtan har blivit lagade. Människor som inte alls trodde Gud fanns fick ett personligt möte med honom. Här. Och det är helt fantastiskt. Gud är god. Och Gud älskar dig. Du som kollar på det här där ute, det finns hopp för dig där ute. Det finns hopp för alla människor. Yes. Gud älskar oss alla. Han vill verkligen att vi ska liksom ha en relation med honom. Och det är det som liksom många människor inte förstår. Att det är ingen religion, utan det är en relation. Yes. Så att, jag slutar där. Yes. Bert, sista. Jag tror att det finns flera här som sitter och kollar. Liksom, jag kan kolla som smygkollar i saketet och bara tänka, vad håller de på med? Jag ser fridfullt ut. De har någonting som jag vill ha. Jag vill säga till den personen som sitter och kollar. Men, vill jag ha det där? Vad är det för någonting?
Alltså det jag kan säga, det jag ändå, jag har levt ändå, jag var grovt kriminell, jag var en yrkeskriminell sen jag var 15-16 år gammal och liksom över 22 år, av 22 år har jag bara varit i ständig mörker. Och jag visste inte att Gud är ren kärlek. Mm. Bara ren kärlek. Det är det enda jag kan berätta. Och han älskar dig, han älskar mig. Spelar ingen roll vad vi har gjort, spelar ingen roll vad vi har bärt på eller vad vi har haft i vårt förflutet. Han är här för att liksom reparera oss, fixa oss, älska oss, ta hand om oss. Förstår ni? Så att det enda jag kan säga, sök Herren och han kommer liksom komma in till ditt hjärta och ditt liv om du låter honom göra det. Så att det är det bästa jag har gjort i alla fall. Och jag kommer aldrig titta tillbaka igen i alla fall. Så att ja, gör det. Våga. Det handlar om att våga liksom. Det handlar om att ta... Vad, är du nyfiken? Ta steget och fråga någon som du känner som är liksom kristen eller som har en relation med Gud. Förstår du? Så att ge ett försök. Jag säger det. Ni kommer inte ångra er. Och det finns, ni har många syskon där ute som kommer att ta hand om er. Ni är aldrig ensamma. Du är inte ensam där ute. Jag trodde att jag var ensam, men djävulen är bra på att ljuga. Han är bra på att lura er. Förstår du? Så att krossa honom genom att ta steget till Gud. Right? Yes. Okej, okay. Ja, men hörni, Gud välsigne dig. Ah. Tack Bets, så grymt mycket. Alltså. Hörni, vi ska kolla lite igen på Nathalie Seleborn, tror jag det är. Har jag rätt där? Som vi mötte ute här utanför tältet. Hon har också varit med om något starkt, att Gud bara mötte henne. Lyssna på detta. Hej hörni, här har jag Nathalie Seleborn. Kul att se dig här. Ja, men du är detsamma. Du kommer inte från Piteå? Nej, jag bor i Älvsbyn. Hej och jag. Och du kom hit idag? Jag kom hit idag. För att höra på och träffa allt folk som finns här. Härligt. Men du har ju inte alltid känt Jesus, eller hur? Nej, det har jag inte. Nej. Vill du berätta, hur mötte du Jesus? Vad var det som hände i ditt liv? Ja, om jag gör en kort historia, eller lång historia kort, så Gud sökte mig väldigt mycket i mitt liv. Och jag blev frälst i mitt sovrum i golvet, ner totalt bruten av droger och misshandel i mitt liv. Jag levde misshandel sedan jag var 5 år och ett misärt liv. Och då fick jag jag orkade inte leva, så var det. Det var så starkt att jag låg på golvet och bara såg upp på taket bara liksom, och sa att nu orkar inte jag. Och jag föll sån, det var då första gången jag föll sån kraft av en helig ande. Jag förstod inte att det var helig ande, men samtidigt förstod jag, för det var nytt för mig. Wow. Och jag hörde inte mig liksom skrika, eller hörde inte mig. Det var så starkt, det bara strömmade ner av helig ande. Mm. Och jag bara, tungotaligt, och bara pratade till Herren och föll av syndanåd. Men sen blev jag färdig. Men under flera dagar var jag så berörd av Guds närvaro. Och jag redan då bestämde att jag skulle gå och döpa mig. Mm. Wow. Och det gick en vecka, så jag döpte mig i Härnösand då, pingförsamling där. Men det har varit en vandring. Det har det varit. Om jag säger, jag är väldigt radikalt öppen och säger, liksom, för jag har levt i dödsskuggans dal. Mm. Alltså, från barn levde jag i misär, misshandel, var bara polis, droger, alltså katastrof hela tiden. Jag hade inte liksom kärlek, jag blev lärd att hata. Mm. Men idag kan jag älska, för att Gud älskade mig först. Och idag vet jag vad kärlek är, för jag visste inte det, vad det var. Utan det var bara hat, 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 hat. Och satt och placerade på barnhem och liksom, man var som ett misslyckat barn. Och sen var det, man hade män och sådär i sitt liv som misshandlade också. Men på grund av det så hade jag ändå mitt hopp för trösten. Fast jag blev frälst, så hade jag en man som slog mig ändå. Men jag hade ingen liksom, någon som var vid min sida. Utan det enda jag hade, det var Herren. Så jag byggde min relation tillsammans med Jesus under, från 9-10 års tid. 2 år hade jag en pastor, och Gud sände mig till en pastor, och det var precis exakt det jag behövde. Men sen så, efter det, så uppenbarade Herren mig så starkt, och just vad nåden handlar om. Att det nya förbundet, det nya det handlar om. Att Gud vill se våra hjärtan, inte våra prestationer. Att du ska, du måste, det är inte det. Det är våra hjärtan han vill ha, så som du är. Hur tar man emot Jesus?
man bekänner med sin mun och talar liksom att Herre, jag tror på dig. Jag tror på uppenbarelse, jag tror på vad du gjorde på korset. Du dog för våra synders skull. Och ja, att du bekänner med din mun och tror från ditt hjärta. Och då flyttar han in i ens liv. Då flyttar han in i ens liv. Och då får du en helig ande som är sigill. Vad betyder Jesus för dig idag? Idag, det är en räddning. Det är, jag har ingen mamma. Jag har ingen, jag kan säga jag har inga föräldrar. Fast de lever. Men det är det enda föräldrar jag har. Och det är Jesus. Och det är 24-7 diskussion med Jesus jag har i mitt liv. Och trots så hårda stormar i mitt liv så har jag mitt hopp på Jesus. Och det jag kan säga att det är räddningen som är till alla människor. Att oavsett stormar så ska vi se på korset. Se på Jesus. För det är där vi har vår topp, det är där vi har vår frid, det är där vi har vår kärlek. Han lyfter oss. Jag kan känna ibland liksom hur fysiskt påtaglig han lyfter mig under starka stormar. Att det liksom, jag känner hur han lyfter. Så Gud är god. Och vi har en kärleksfull fader. Det är ingen dömande Gud som dömer dig att titta vad du gjorde, titta vad du gör. Utan vi har en kärleksfull fader som öppnar våra armar och tar emot oss så som vi är. Så om man vill ta emot Jesus, hur ska man göra då? Ja, hur man ska göra då? Alltså, hur menar du? Alltså, det är liksom, alltså, ta emot. Alltså, du kan, vars du än är. Alltså, på toaletten, sovrummet, som jag gjorde. Jag tog emot Jesus där. Och föll av, för det första av syndanåd. Och där bara ropade jag att nu behöver vi det här. Jag tror på dig, jag vill gå med dig. Alltså, med mun och hjärtat. Det är där. Och det är värt det. Det är värt det. Det finns ingen annan väg. Alltså jag har mött det dåliga mörker och det goda. Och det, ljuset besegrar mörkret. Så är det. Wow. Amen. Så amen. Är det. Halleluja. Tack så mycket. Tack. Det finns hopp och det finns kraft. Det finns liv för dig. Där hemma också. Och vi sänder fortsatt härifrån. De packar ner. Det är kul att se. Och så här har jag då Jan Lund, denna general. Mm. Men jag bara sett det gå runt här och vara så rörd och berörd hela helgen. Mm. Hur känns det nu här efter 3 tältmöten? Och nu är sista mötet för i år. Mm. Det är fascinerande att få varit med om detta fantastiska. Mm. Och jag hoppas du som sitter där och tittar i tv-soffan att du också har varit berörd av det här. För att vara med i tältet och se människor beröras av Guds kraft. Det är så fantastiskt att få uppleva gång efter gång. Nu är det tredje och sista veckan för det här gången. Och det sista mötet med uppmaningen att verkligen leva med Jesus. Att ha honom i hjärtat. Att tala vänligt med varandra. Att bry sig om varandra. Och att Jesu kärlek får vandra med oss. Vi önskar er allt gott och tackar för att ni har velat vara med och lyssna. Yes. Jan Lund, du får en personifieras på ett sätt som att du har liksom verkligen lagt ner allting för det här. Mm. Och liksom, ditt budskap är att när man ser dig gå runt här och vet vad du har gjort innan så är att det är värt allt. Mm. Att en blir frälst, det är värt allt. Mm. Har du ett budskap till dem där hemma? Mm. Just kring det. Det känns som att det ligger på ditt hjärta väldigt mycket. Det är värt allt. Det här är vad det är som håller på med. Absolut. Jag känner det att den här delen med frälsningen, det har gett mig kraft och motivation att jobba. Jag kan säga att jag tror nog aldrig jag har jobbat så intensivt tidigare i mitt liv någonsin. Men jag har aldrig fått glädja mig så mycket som jag har gjort. Att se människor komma till tro. Och jag önskar att du som sitter och tittar på oss skulle uppleva i ditt hjärta Guds kallelse att ta emot det här fantastiska. Jag fick ta emot Jesus när jag var 10 år gammal. Och man kan tycka att en 10-åring har inte syndat eller gjort några större fel. Men det var en så tydlig upplevelse av Jesus kom in i mitt hjärta. Och så har jag fått leva med honom i snart 63 år. Och jag kan lova dig, det har varit en fantastisk resa. Allting har inte varit enkelt, men det är värt att vandra med Jesus. Det är värt allt. Guds välsignelse önskar jag dig som tittar. Och låt detta med Jesus få bli allvar om det inte redan har blivit det. Ta honom in i ditt hjärta. Yes. Det är det bästa du kan göra. Amen.
Ja, det finns också, ni kommer nästa år besöka Östersund, ja, och Stockholm och Göteborg. Ja. Och det är många församlingar och många orter som känner, nej, kan inte tältet komma till oss? Och det kanske inte går att besöka alla orter, nej, med det här tältet. Nej. Men har du något budskap till församlingen och till orterna där hemma, mm, som vill smaka på samma sak, samma skörd, samma, mm, frukt som Peter har fått känna på den här veckan? Ja, alltså jag tror att det är klokt och det är värdefullt för dig som funderar det här och ville ha kanske ett tält hem till din plats. Försök att ta någon av de här platserna och komma och vara med och bli tänd och inspirerad, mm, för att vinna människor. För det är ingenting som är patent för den här verksamheten. Utan du som enskild människa och ni som församlingar där kan börja precis samma sak. Att låta människor förstå att Jesus är viktig. Att han får inbjudas i människors liv. Det är du och jag som kan göra det mitt i vår vardag. Vara oss själva och göra det som känns naturligt för oss när det gäller att möta människor med frälsningens budskap. Yes. Ja, det har varit väldigt stark lovsång här har det varit också. Och många där hemma också blivit väldigt starkt berörda av det. Vi ska höra på hur det lät här. Om det var i förrgår kväll tror jag när Irene sjöng lovsång. Mm. Lyssna på detta. Vilket underbart namn det är, min Jesus Kristus konung är. Vilket underbart namn det är, inget är mera värt. Vilket underbart namn det är, det är namnet Jesus. I tidens början, tidens början var du ordet, ett med Gud alls mäktig far. Din ära dold i det du skapat, nu i Kristus uppenbar. Vilket underbart namn det är, vilket underbart namn. Min Jesus Kristus konung är. Vilket underbart namn det är, inget är mer värt. Vilket underbart namn det är, det är namnet Jesus. Och du tog ner himlen, du tog ner himlen hit till jorden. Jesus, du kom nära oss. Sitt var stor, din kärlek större. Vad kan skilja oss från dig? Vilket underbart namn det är, vilket underbart namn det är. Har inte
Ja, alltså här så packas det ner. Alla stolar är borta nu, det händer grejer. Men vi ber också att det ska få vara mer väckelse i Sverige. Ja, fler frälsa, fler tält. Det här är inte det enda vi måste ha. Alltså Sverige är stort. Det här är ett tecken på att Gud håller på. Vi ska liksom verkligen be att det ska få bli ännu mer av detta. Men nu kommer Lill-Sebbe in här igen. Yes. Och vad har du på hjärtat? För du skulle berätta, jag måste berätta det här. Ja, alltså, vad ska du berätta? Vad är det som har hänt? Vi hade ju förbön. Det var många som gick fram för välsignelse. Det var starkt. Ja, det var väldigt starkt. Man kände Guds närvaro så starkt. Men så ser jag två grabbar sitta på andra raden. Jag tänkte, okej, jag måste gå dit och prata med dem. Så jag går fram till dem och frågar, hej. Så börjar vi prata, vad vi heter och så vidare. Och jag frågar vad de gjorde här. De svarar, ja, vi tänkte lyssna på Sebbe. Jaha, okej. Men har ni någon tro på Jesus då? Nej, vi är inte troende. Men okej. Så jag börjar berätta om mitt liv, vad Gud har förändrat. Och vi har ju hört det precis här idag nu. Ja. Ja, så... Så du berättade den storyn där? Ja, så jag berättade den storyn. Ja. Och deras ögon blev så stora. De blev ju, wow. Det här är verkligen sant. Det är på riktigt. Det är sant. Det är på riktigt. Det här är ingen, vad heter det, falsk visdom eller något sånt. Nej. Utan det är sant, 100%. Men så jag började prata om mitt liv, vad Gud har gjort i mitt liv. Och att de älskar, alltså Gud älskar dem. Och vill ha en relation med dem. Mm. Precis som vi har en relation. Liksom. Precis. Kompisar, mamma, pappa liksom. Så började jag berätta om, typ, jag brukar använda den här bilden. En kaka liksom. Eller tårta rättare sagt. Vem vill inte smaka på världens godaste tårta? Eller jag vill. Ja, det vill du. Ja, perfekt. Tänk, alltså, ska jag behålla hela tårtan för mig själv? Mm. Eftersom det är den enda, du kan inte få någon bättre i hela världen. Eller ska jag dela med mig? Eller ska jag vara egoist? Jag delar hellre med mig, precis som evangeliet. Yes. Så delar jag med mig. Och de sa, ja men jag vill också ha tårta. Ja, perfekt. Så är det. Mm. Så jag frågar om så här, men vill ni ha Jesus i ert liv och ta emot han? Ja, skrek de. De var ju liksom rakt på sak där. Yes. Och det var så kul att se. Och jag går fram med dem till förbön liksom och börjar prata med dem och be för dem. Och de får, vad heter det, ta emot Jesus i sitt hjärta och bekänna med sin mun. Och så frågar jag, vill du ha den heliga ande? Eftersom det är väldigt bra om du har heliga ande, annars kan du inte förstå Bibeln eftersom han hjälper dig lättare. Visst, men heliga ande är så viktig. Ja, exakt. Det är Guds gåva, det är Guds kärlek, han kommer. Så vad jag sa så här till dem. Nu kommer jag be och ni ska be efter mig. Men om ni bara känner på er tunga att det börjar röra på sig, gör massa ljud. För det är från din ande som kommer. Mm. Det kan vara skumt, men det är bara att göra det. Han bara, okej. Släppa fram det. Ja. Sen bara, okej, men jag gör det då. Så vi börjar be. Och helt plötsligt kommer tungotalet där. Och Wow. Det var så starkt. Och jag bara, boom, här, hjälp. Yes. Tack Jesus. Och det är inte bara babbel. För att det är ju himmelstal. Ja, exakt. Och så många gånger har jag hört. Men bara som här i min kyrka i Stockholm där, så var det en som talade tungor, en amerikan som bad för en i vår församling. Och så bara ber hon. Mm. Hon var på besök så här. Så ber hon tungor. Och så vänder sig kvinnan om och säger, jaha, så du är också från Finland? Nej. Nej. Kan inte ett ord finska. Nej. Hon är från staten här. Men hon talar tungor. Ja, exakt. Det är väldigt starkt. Vi är alla Guds barn. Halleluja. Vi har ett bebispråk med pappa Gud. Yes, ja, men det är så starkt, så starkt. Mm. Tack Jesus. Amen. Tack att du delade det där. Alltså. Ska vi inte bara be för tungotal? Ja, det är på jättegärna. En gång. Och har inte du fått tungotalet eller sitter du där och du har blivit frälst precis? Du behöver fatta din helige ande, för den helige ande... Oj, hoppsan. Gud, han är treenig. Vi kan inte förstå det på ett sätt, men han bara uppenbarar sig. Han som... Han visar sig som treenig, tre i en. Tre olika män, då en i Bibeln. Vi kan inte förklara det, det är inte logiskt, men det är enda sättet som vi kan beskriva det på. Det är Gud Fadern, det är Sonen och det är den helige Ande. Och Jesus säger, innan han lämnar jorden, så säger han till sina lärjungar att hej, jag kommer lämna er. Och det är för att den helige Ande ska kunna komma till er. Han säger till och med så här, det är bättre för er att jag lämnar er.
Och så tänker jag så här, vad är bättre än att ha Jesus kvar på jorden? Han har levt för evigt, eller hur? Han har kunnat levt kvar för att han är Gud själv. Jesus kunde ha blivit 1000 miljoner år. Det är inga problem för honom. Han lever i evighet. Tänk om han gått på jorden kvar idag. Att det finns en person som har levt i 2000 år. Alltså fattat Aftonbladet, Expressen, SVT och tidningarna hade skrivit om det. Och gjort rapporter om vad som händer där nere i Israel. Kanske åker runt och har sina turnéer. Är inte det häftigt? Jesus själv har gått runt på jorden. Så det är häftigt. Exakt. Och så säger han ändå att, hörni, nej, det är bättre att jag lämnar. Tänk om vår lärjunge. Hej! Vad är bättre än att du är kvar? Du ska inte lämna. Det är en dum idé, Jesus. Eller... Jo, och så säger han, jo, för att då kan min heliga ande vara hos er. Den heliga ande är världens bästa tröstare. Själavårdare, ta hand om oss. För att han, Jesus säger att han är tröstaren. Han är världens bästa bibellärare, för att anden har ju utandats Bibeln, står det. Det är han som har inspirerat hela Bibeln. Så att den helige ande, får du fatt i honom så får du fatt i världens bästa bibellärare. Han är också världens bästa evangelist. Eller att berätta om Jesus. För att när han kom ner på jorden så blev 3000 frälsta på en eftermiddag. Mm. Väldigt, väldigt starkt. Så att han är bäst på allt. Du ska be nu att du ska få den helige ande, om du inte har fått det redan. Ja. Blev du frälst här igår eller till och med idag eller i tidigare veckan här. Då ska jag bara be för dig. Vill du be? Ja. Sebastian. Jag kan bara säga så här. Det är ett bebisspråk med pappa Gud. Så, precis som bebisar, de börjar göra en massa ljud. Så gör massa ljud eftersom ingenting är fel. Ingenting är fel. För det kommer från din ande. Så vi bara be. Yes. Då ber vi. Tack Jesus för att du bara kommer och fyller dem just nu. Ni kan be efter mig. Ni som lyssnar här, som inte har den helige ande eller tungotalet. Jesus, jag välkomnar dig in i mitt hjärta. Helige ande, kom och fyll mitt hjärta med din närvaro. Helige ande, jag välkomnar dig in i mitt sinne, in i mitt hjärta. För jag vill bli vägledd av dig, Jesus. Helige ande, hjälp mig i min vardag, i mitt liv och i skolan, på jobbet. Och Herre, hjälp mig att tala ditt språk just nu. Amen. Amen. Tack Jesus. Tack Sebastian. Helt grym. Det här är en grym kille, hörrni. Hörrni, jag träffade Kenneth igår som hade ett lovsång här. Och han också spelar väldigt mycket med Sebastians taxet. Ska få höra på honom just nu. Hörrni, här har jag Kenneth Lillqvist med mig. Som finns med på Heart of Evangelism-teamet. Yeah. Och det är lovsång väldigt mycket här, men det är också mycket annat också, vet jag. Ja, men det stämmer bra. Jag är med i ledningsgruppen då, i Heart of Evangelism. Och just nu med den här kampanjen då, det finns hopp. Där vi reser runt med det här 4000-mannatältet just nu i Sverige. Du träffade Sebastian för några år sedan. Och det är typ därför som du är med på det här teamet, antar jag. Hur kommer det sig? Det stämmer bra. Det, för ett par år sedan så som korsades våra vägar och vi bara upplevde att det här är någonting vi ska fortsätta med och springa tillsammans. Och upplevde väldigt starkt kring det, och det har vi gjort nu i ett par år. Där vi har rest runt i Sverige, Norge och just i Norden tillsammans. Just det. Och du leder ju lovsång själv väldigt mycket. Vad betyder lovsång för dig? Ja, lovsång betyder väldigt mycket också, att just att få uttrycka sin kärlek till Jesus, att han är värd all lovpris och ära, vår skapare, och få komma till olika platser och bara lyfta upp namnet Jesus. Det så Jesus sa, när jag blir upplyft så ska jag dra mig till människor. Yes. Just när jag vill tacka mig själv.
kärlek och nåd som är gränslös. Jag vill tacka för allt gott du gjort. Ingen annan är värd att besjunga. Endast du, Herre, äger min sång. Och i himmelens gyllene sala ska jag prisa dig evighet lång. Jag vill göra mitt liv underbar lovsång har det varit hela tältmötet här och jag har inte varit på plats men säkert också i Sävsjö och Körn och Gud har varit här, han har berört, många har blivit berörda på djupet av lovsången både här i tält men också här där hemma, det vet jag, för jag har fått mycket rapporter, mycket vittnesbörd, många som skrivit in och sagt tack för lovsången och musiken och det har varit så underbara lovsångsledare. Och så bara be om ursäkt här, klippet med Kenneth klipptes här av en anledning och har lite tekniskt strul. Så kan det vara ibland. Men hörni, vi var ute här utanför tältet här igår. Träffade lite olika människor och jag träffade två damer här. Som är från Piteå och var det Skellefteå tror jag. Kolla på detta och se varför de var här. Yes hörni, här har jag... Kerstin Lundholm från Skellefteå. Och... Sove Degerman från Piteå. Härligt. Vad gör ni här på tältet? Ja, vi sitter här och lyssnar och tar emot från Guds ord. Mm. Och då man kommer hem på kvällarna får man lov att tänka efter vad man har blivit matat med. För det var väldigt starka möten. Mm.
Jag har varit det. Och du kommer från Skellefteå och kommer hit upp. Ja. Och det känns väldigt intressant att få vara med en hel dag. Mm. Jag ser verkligen fram emot det här. Så jag tror fullständigt att Gud ska ge oss mycket idag och ikväll. Jag vill ha ett öppet hjärta. Ja. Vad vill ni hälsa de som är där hemma och kollar på Facebook och på TV och sådär? Synd ni inte med. Men ni får ta emot så mycket som möjligt via internet och TV och allt vad det är. Kommer bli väldigt bra hörni. Ja. Och du? Jo. Jag är väldigt tacksam att jag får vara med om det här och se alla ungdomar gå fram och bli frälsta. Och övrigt allt folk som kommer hit, både frälsta och ofrälsta. Och jag välsignar både Sebastian och Carl Gustav och ja. Hans Weissbro. Ja, jag välsignar dem. Jag välsignar dem väldigt mycket. Mm. De är duktiga som gör det här. Har ni bett för att det ska ske? Jo. Han måste be för dem som förkunnar Guds ord och allt som ska ske i såna här kvällar och dagar. Att det får bli som han vill. Och så hoppas jag att det finns många som tar hand om ungdomar som blir frälst. Det behövs. Mm. Det finns det. Och tack så mycket. Tack själv. Lycka till. Tack. Så där, nu är vi här igen i tältet. Och det är nästan tomt här. Ja. Nu har jag gabblat M3os med mig. Metrios. Yes. Det är alltid lika svårt. Den här killen, han är egyptier. Han kom med YYM till Norge. Kände att han skulle ut på mission, kände USA. Men så säger Gud, nej. Så kom till missionär till Norge. Yes. Sen efter det så var du gift med en norsk kvinna. Ja. Och nu är du också här som, i Sverige som missionär kan man säga. Ja. För du är tv-chef för både Vision Norge och Vision Sverige. Ja. Och hela projektet av Vision Sverige är ett missionprojekt från Norge. Och yes. vi är väldigt glada att vi har varit här i sommar med flera konferenserna. Och speciellt att vi har avslutat konferenserna med detta tältekonferens här. Som är väldigt starkt. Jättestarkt. Så många folk som blir frälst. Mm. Och helt fantastiskt att vara med. Och historisk tid att vi i Vision Sverige kom till Nordsverige. Och tjäna och hjälpa så ting kan bli förändrat i det andliga atmosfären. Mm. Och bland folk i menigheter. Och väckelse och förnyelse är ju egentligen vårt existensberättigande. Alltså vi finns till för att dokumentera väckelse, vad Gud gör på olika platser, i olika sammanhang och föra ut det till fler människor och att också få se människor bli frälsta, ge dem tv och att utrusta Guds folk. Det viktigaste är att vad är driven, varför vi gör vad vi gör. Varför vi kostar oss pengar och energi. För vi vill gärna se folk bli frälst. Mm. Och den helgen när vi ser antal människor var eneste möte blir frälst. Där vi följer att vi är på riktig plats. Och vår investering är på riktig sted. Mm. Och vi ber att detta ska fortsätta. Detta kan bli bara begynnelse. Att folk blir frälst, blir helad. Amen. Och alltså att vi stöttar vad Gud gör i Sverige. Mm. Amen. Halleluja. Gud är god. Det här har varit väldigt bra. Hörrni, väckelse är grejen. Och evangelisation. Det har varit många som har varit ute i Piteå och i Öjebyn och i Älvsbyn och olika städer och orter och byar runt omkring här i Piteå den här veckan. Vi ska träffa Erik Kjellin som berättade vad han fick vara med om här. Hej hörrni, här har jag Erik från Västerås. Och du är här i Piteå och gör vad då? Ja, jag är här i Piteå och är en del av evangelist-teamet. Så vi är ute om dagarna i alla städer runt omkring här och berättar om evangeliet, berättar om Jesus. Och det är så kul och häftigt för att Bibeln säger det, tecken och under ska följa de som tror. Yes. Så att det är ute och gå i tro och det är Guds godhet som leder till omvändelse. Så att det enda vi gör är att gå ut och bara bevisa på att Gud är god. Och Gud har ju berört många människor. Det har han verkligen gjort. Och det vi har fått tagit emot, den tröst vi har fått tagit emot, den ska vi ge vidare så vi kan trösta andra. Så att det är så häftigt hur Gud berör människor ute på torgen och ute på gatorna. Och idag det har varit en tjej och en kille, de blev frälsta igår, tog de emot Jesus. Och idag har de varit med ute på gatorna och evangeliserat. Ja, det är sant. Ja, det är klart. Wow. Och vad heter det? Ja, det är superhäftigt, verkligen.
Och det är liksom, och de, och det är han killen, han, jag gick med honom idag. Och vet du, han, det enda han har gått hela dagen, det är så här, alltså Jesus kärlek, jag kan inte förstå Jesus kärlek. Så här, jag känner mer och mer hela tiden. Och så han är så, alltså han är så berörd av Gud liksom, så att det, tack Jesus. Det är helt underbart där. Så att jag vill bara uppmana alla att liksom, tecken och under, det följer oss som tror. Så att det är bara, be Gud om tro, han säger det liksom. Det, Gud ger oss tro. Så att be om tro. Och så är det bara vandra ut det. Och det, lägg händerna på de sjuka, för de ska bli friska. Det är Guds ord, det är sanningen. Så att det, och som jag sa tidigare, Guds godhet leder till omvändelse. Så att det bara visar på att Gud är god. Guds godhet leder till omvändelse. Ja. Till han själv. Men Erik, varför behöver man Jesus i sitt liv? För att vi alla... Vi behöver sanningen. Jesus säger att han är vägen, sanningen och livet. Vi alla behöver livet och vi behöver sanning. Och vi behöver vandra på en tydlig väg. Så att det är därför vi behöver Jesus. För att vet, världen stormar. Vet, det är saker där. Vet, det är mänsklig visdom överallt och filosofier. Och du vet... Folk är så förvirrade idag. Men Jesus, du vet, han är vägen, han är, och du vet, han är klippan. Han är den hörnstenen, den stabila klippan. Du vet, bygg ditt hus på honom. Och ja, men för då är det stabilt. När stormen kommer så kommer huset stå kvar. Liksom, att ditt liv kommer, du kommer få ett lugn i stormen. För att du vet att ditt hus, det kommer stå kvar. Om du bygger på klippan. Jesus. Ja. Amen. Amen. Fantastiskt. Tack så mycket, Erik. Ja, tack. Gud har gjort så otroligt mycket och vi är tacksamma för att få vara med här och sända och dokumentera och sprida det som har gjorts här i det här tältet. Vi har haft Sebastian Staxet, Hans Weisbrot och Carl-Gustav Severin och många andra som har undervisat, predikat, liksom bjudit in till frälsning. Och vi har, det är så många som har varit med och backat upp detta, så många volontärer. Väldigt bra. Varit väldigt, väldigt bra. Så det har varit en ära för oss att få vara med här, får vi säga. Vi är väldigt tacknämliga, på norsk. Tacksam. Att vi har varit med och vi fick lov till att sända detta och många tusen hem i Sverige. Yes. Och i Norge till att uppleva detta hemma. Inte alla kunde resa upp till Piteå, men genom TV och social media och satellit vi klarte att kommunicera detta. Ja. Och så det är inte bara att stoppa här. Från imorgon vi går tillbaka till Sverige Live. Sverige Live igen. 5 dagar i uken med ny programmer och Ben och vittnesbörd. Och bara följa med kanalen. Hörrni, tack att ni har följt med härifrån. Och så bara be kort för er. Jag ber att Gud skulle välsigna dig. Att han skulle bevara dig. Att hans ansiktet skulle lysa över dig och vara din nådig. Och Herre vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns och Sonens och Heligandens namn. Gud välsigne dig. Tack att du har följt med. Och ha en fortsatt underbar kväll. Hej då.